Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Telia. Samla sporten med alla matcher från UEFA Champions League, Allsvenskan, Superettan och SHL i ett paket. ATG. Odds på Premier League, Allsvenskan och all världens fotboll. God morgon på er. Hjärtligt välkomna ska ni vara till Fotbollsmorgon. Och vi skriver in onsdag 9 november och det är vecka 45. Och idag har jag en av mina favoriter här och det är Caroline Sjöblom. Välkommen hit. Tack så mycket. Hur är läget med dig? Jag mår bra. Ska vi säga att du är ju fotbollstränare. Du jobbar på förbundet. Fotbollsnörd. Ja. Och från Åland. Ja. Ja, det är stort. Mm. Och kanske mest meriterande är det sista. Ja. Hur är Åland? Underbart på sommaren, lite sämre på vintern. Ungefär som han jag har anställt där borta. Ja, precis. Men det är ett jäkla bra gäddfiske. Ja, det är många gäddor har jag fått genom åren. Ja. Svårnavigerad skärgård också, otroligt mycket grynnor. Det är det? Helt rätt i. Timmel som då är vår Ålands expert härifrån. Nej, Ölandstok, är Ålandstok. Ja, exakt. En göteborgare. Ja, det är tidigt på morgon. Det är helt riktigt om jag är redo för. Men välkommen hit. Tack. Och min vän, Per. Mm. Jag har ju uttalat ditt efternamn fel, säger de. Ja. Jag har ju sagt Frykenbrand, exakt. Men det är Frykebrand. Ja. Och jag hävdar ju då att jag har mer rätt eftersom det är Fryken rullar ju runt där i Värmland. Du har ju absolut mer rätt, det är därifrån det kommer. Mm. Min morfars far som bodde vid en brand vid Fryken och då liksom Frykebrand. Du gör ju inte så mycket fel, det finns de som gör värre. Och typ gör? Ja, i Big Six så jag kallar det Fyrkebrand. Återkommande. Ja. Så du är här på Dobb är du inte den sämsta. Nej, och ändå den som har mest rätt i felet i och med att jag har Fryken i vid branten. Exakt. Vad hette han som bodde där vid branten då? Ivar. Ja. Okej. Okay. Mm. Så att det var Ivar vid Frykens brant. Exakt. Så blev det. Okay. Exakt. Ja, men det är ju rimligt. Var kommer Timmel ifrån? Jag är uppfödd på Östermalm på Karlavägen, fast på fel sida Banegatan där det bara är lägenheter på andra sidan, det vill säga upp mot, alltså jag är vid radiohuset är uppfödd och där är lägenheter, men går du vidare mot Östermalmsskolan och förbi Banegatan, där är våningar, vi hade typ 2,10 i takhöjd. Mm. Det är ju vanlig takhöjd. Liksom. Ja, fast man är på gränsen. Nej, jag menar att det är vanligt för vanlisar. Det är ju inte för Östermalm. Nej. Men jag gick de klassiska skolorna då. Det var Östermalmsskolan, Gärdeskolan och Östra Real. Ja. Där både Carl Bildt och Katrin Zytomierska ska ha gått. Ja. Det är ni. Ja. Mm. Tror att de skulle ha varit kompisar om de gick där samtidigt? Jag är säkert på... Carl Bildt för övrigt, han är för fan från Halland. Ja, men han gick på Östra Real. Okej, utan någon så här att det finns inga skolor i ja, det fanns det säkert, men jag tror att de flyttade väl då. Jaha, det är en sån grej. Ja. Jag tror att det är en sån grej. Att de flyttade. Det händer ju ibland att folk gör det. Ja, det är jättekonstigt. Det är inte helt unikt. Nej, men jag tycker man ska vara trogen sin hembygd. Ja. Så nu, jag är en Östermalmskille, men nu bor jag uppe i Birkastan. Ja, det är ju en offensiv flytt. Hur var det att flytta till Sverige? Var det stor skillnad? Jag har försökt fråga honom där borta, men han har inte reflekterat så mycket. Nej, jag skulle säga. Jag hade en ganska typisk svensk uppväxt på Åland. Jag har inte typ släkt från Finland. Hade jag haft det hade det säkert varit normalare att flytta till Helsingfors. Mm. Men för mig var det... Vet du vad konceptet sju sorters kakor är? Nej, det vet jag inte. För folk från Åland vet inte vad sju sorters kakor är. Nej. Det är skoj. Är det just därifrån? Victor, vet du vad sju sorters kakor är? Nej, du frågar mig. Ja, du har helt... Jaha! Det är därifrån spaningen kommer. Ja. Det är så alltså. Ja. Alltså pinsamt att jag håller på och tappar. Jag är ju fel varje dag nu. Ja, men du är ändå väldigt rätt. Jag har fel, har jag hört Sorvin Anna och Frykenbrand. Ja, du är väldigt så tack. Ja. Tack. All right. Idag ska vi prata bland annat med Oliver Silverholt som han är spelare i Öster, skrivit på för Varberg. Det lät ju inte så dramatiskt egentligen. Om det inte vore för att de ska kämpa om den här sista allsvenska platsen nu. Mm. Jag läste om honom igår och han hade ju råkat ut för en personlig tragedi också här tidigare. Vadå?
De missade ju ett barn också, så att de har haft det jäkligt tufft. Han har ju pendlat de här 2 timmarna från Varberg till Växjö. Mm. Så att de har haft det rätt tufft, så han vill nog flytta hem nu. Direkt. Han är 28 år, va? Mm. Jag brukar inte kunna sånt här. Men det här läste jag om igår, för jag tyckte det tog mig ganska hårt. Den jäkla tuff sits han är i. Han får inte, eller får inte, han har valt att inte spela i den här kvalet. Nej, det är jättejobbigt. Vi ska gå igenom Allsvenska stora priser klart, som delades ut igår. Kanske prata lite grann om fotbollsutveckling när vi ändå har Caroline här som vet hur det ska gå till. Vi ska prata om nya The Soccer Football Movie som kommer ut på Netflix där Zlatan med. Ja, äntligen som hade väntat på den här filmen. Har du gjort det? Nej, absolut inte. Man hade inte koll, alltså man hade ju koll på den här Asterix och Obelix-filmen. Uh-huh. Att han är med där. Det är en stor roll. Mm. Var han med där också? Ja. Den kommer ju ut till Sverige nu efter nyår, men den har haft premiär på andra ställen. Den ser man ju lite fram emot, för där är han ju ändå liksom han själv. Mm-hmm. Här är han ju animerat, så liksom bara med sin röst. Det är inte lika... Megan Rapinoe är också med i den här. Mm-hmm. All right. Som sig själv då? Eller bara jag tror att båda de spelar sig själva. Liksom. Megan Rapinoe skulle säga amerikansk landslagskvinna i fotboll. Precis. Och är väl en av de bästa i världen rankad som, eller hur? Har varit. Absolut. Inte längre? Nej. Hermoso är väl den som sticker ut nu lite grann, va? Och, vad heter hon nu? Också bara så här, återkommer med mig. P. Du menar, alltså, nu blev jag också tappa bort namnet, som fick Ballon d'Or. Exakt. Som har varit korsbandsskadad. Ja. Va? Puteas. Tack. Blev jag också förvirrad. Ja, det var så. Härligt, vilken härlig morgon vi har framför oss. Det blir ju svinroligt. Ska vi se om vi först måste bara berätta att idag är det svåra 62:a programmet. Det verkar ju vara liksom där, det är en dealbreaker för rätt många projekt. Jag hoppas att vi kommer klara det. Nej, kom ända dit. Ja, vi gjorde faktiskt det. Och nu ska vi försöka byta kanal på YouTube också. Så att gå in och gilla fotbollsmorgon där. Sök på det på YouTube, så kommer vi dyka upp mer och mer där sen framöver. Du, Caroline, du är förbundskapten för Sveriges F19-landslag. Hur ser framtiden ut för svensk ungdoms- eller yngre fotboll? Bra fråga och stor fråga. Ska jag prata bara flicksidan eller liksom allihopa och pojkar inklusive, så det finns saker att göra. Det gör det absolut. Jag tycker att vi behöver bli ännu bättre på att få bättre tränare. Tränare som jobbar efter en metodik som en klubb har bestämt. Och den metodiken kan handla om när man väljer att selektera ifrån, vilken ålder man väljer att dela in spelarna. Eller vilken metodik man gör på fotbollsplanen. Och den behöver bli bättre. För är vi generellt sett sämre i Sverige på just den delen än andra jämförbara länder? Ja, jag tycker det. I alla fall stornationerna. Och det är de vi tittar mot och det är de vi möter i slutspel. Där det finns ganska tydlig metodik kring till exempel hur man börjar jobba med övningsdesign. Och jag tycker att det spretar lite. Jag tycker det är väldigt mycket smålagsspel just nu. Väldigt mycket possession. Det är ganska dutt. Och det är ju kanske någonting vi börjar se även i herrlandslaget, att spelarna är skickliga med bollen, men vi är inte tillräckligt skickliga som de andra stornationerna. Mm. Inte som lag alltså? Nej, och individ med bollen. Är det inte också så att just att vi tidigt blir bra lag, men kanske glömmer bort den individuella utvecklingen? Det stämmer. Vi vill väldigt gärna ha tydlig lagtillhörighet och man vill inte splittra för individen. Så att, ja, det finns någonting där också. Gjorde man inte från fotbollsförbundets sida en liten strategiomläggning här för några år sedan? Och vad var fokus i det? Var det för att komma till rätta med det problemet? Eller vad innebar det? Ja, det var man ändrade spelformerna så att varje barn ska få toucha bollen lite mer. Alltså jag gillar den. Det är viktigt att det är en bra coachen också som ser till att spelarna får toucha bollen och att det inte är bara den bästa som har bollen eller att bollen bara studsar ut hela tiden. Som det kan bli när det är en mindre yta. Till exempel. I TV-pucken nu hörde jag i finalspelet så bänkade de halva laget och spelade 9 stycken hela tiden. De är upp till 15 år va? Men hur funkar det här inom fotboll? Det är så att fortfarande, jag har ingen riktig koll, räknas mål, är det poäng, från vilken ålder blir det elitsatsning så att säga?
Ja, det är ju från vad är det, 15 år egentligen som mm. man pratar och släpper det som finns i barnkonventionen. Men det finns ett litet missförstånd kring just det här mål och tävla. Det som man inte ska göra i yngre åldrar, det är att ha tabeller. Aha. För det är tabellerna som gjort hetsen hos föräldrar, och man går och pratar om var man ligger i tabellen, och nu möter vi tabell 1:an och då måste vi toppa laget. Det är det som inte fungerar i svensk fotboll. Men vinna matchen, det pratar alla om, och det vill förbundet få ut. Vi måste utbilda spelarna i att vinna matcher. Mm. Vinna och förlora, det är det uppväxten ska handla om. Besvikelse och få jubla och så. Ja, det är bra. Och den här liksom, strategiomläggningen och det du pratar om, handlar det om att alltså, utbilda tränarna enligt den? Ja, vi jobbar jättemycket kring tränarutbildningen, men det gäller ju att rekrytera dem och behålla de bra tränarna. Men hur mycket kan förbundet göra egentligen? Vi fick ju en liten diskussion här i veckan om där det finns en kritik som riktas mot förbundet, och framförallt att inte då förbundet tar ansvar för fotbollsutvecklingen, alltså utbilda för dåliga tränare. Mm. Och liksom inte har, hur ser du på liksom, vilka möjligheter har ett förbund? Jag är ju högst tveksam utifrån hur svensk fotboll är uppbyggt. Att det är ju fortfarande, alltså det är ju distrikten som styr svensk fotboll. Och det har ju inte folk koll på. Att klubbarna har olika representanter som sitter i kommittéer, och så finns det ordförande i distrikten som sen i sin tur hamnar i en förbundsstyrelse. Som är över mig och alla på Svenska fotbollsförbundet. Så det är ju folket som styr svensk fotboll. Vi kan tycka saker på kontoret, men vi styrs av strategier som dessa ordföringar sätter. Det där låter ganska tungrot. Det är jättetungrot, det är väldigt långsamt, det tar tid innan saker och ting förändras. Så även fast jag sitter och skulle vilja kanske centralisera saker i svensk fotboll och kanske styra damfotbollen ännu mera i Sverige från förbundet, så det är trögt. Hade det varit bättre, nu kommer jag bara en helt galen idé, hade det varit bättre om man tänker sig elitdelen utav fotbollen, fotbollsverksamheten, alltså de bästa akademierna och då de landslagen som kanske, man bryter ut det från förbundet och försöker på något sätt kommersialisera det, bolagisera den verksamheten. Så att det liksom, att du kanske kunde lite snabbare beslut och att det finns ett större fokus på liksom kommersiella världen runt det där. Det tror jag det skulle kunna finnas en vinning. Det är ju vissa förbund har ju centraliserat. Så att vi har ju EFD och SEF i Sverige. Och SEF är ju väldigt starka och bra på kommersiella saker. Och har SEF-dagar och bra utbildningar. Men EFD är inte där. Vi har inte heltidsanställda. Mm. Vilket gör att jag tycker kanske att förbundet borde ta ännu mer ansvar, få in dem i vår avdelning, eller att SEF och EFD går ihop och blir starka tillsammans och kan sälja damallsvenskan, superettan, elitettan, allsvenskan tillsammans i TV till exempel. Har vi lite för lite tilltro till akademierna i Sverige? För jag tänker så här, om man kollar mot våra jämförbara länder, alltså Sverige och Norge, där jag tror att, om man kollar Norge lägger 90 miljoner på akademierna från förbundets sida. Här i Sverige vet jag inte vad det är, jag tror det är 15-20 något sånt där. Ja, men det tror jag. Det finns fortfarande någonting att vi, nej, vi är inte jättestolta av akademier i Sverige. Nej. Det finns en sån känsla. Så då har vi ändå några ganska bra. Absolut. Gäller det både på här och damsidan? Absolut, på här och damsidan. Och vi ska vara stolta över våra landsortsföreningar. Det ska vi ju vara. Men det, jag tycker vi är lite sådär, man synar akademierna och man pratar om selektering fortfarande. Och det där tycker jag vi behöver skippa. Ja. Vi behöver se till att man ska kunna bli riktigt bra i Sverige. Och man ska kunna spela länge i Sverige utan att behöva gå utomlands som ung 14-årig kille. Bara för att det är bättre att spela utomlands. Alltså, om man jämför då länder, hur långt efter ligger vi de som är som allra bäst? Det beror på vem man frågar. Jag har inte superbra koll på killsidan sådär, liksom att jag är inne och tittar. Men jag hör mycket om att du måste flytta som ung kille. Vi börjar se på dam att det blir attraktivare att sticka iväg tidigt. Och klubbarna börjar titta. Då, nu pratar vi 15-16 år sedan. Ja, precis. Det är ju tidigt. Ja. För det landslaget du har, då har man inte, det är ingen där som har stuckit? Nej, de brukar sticka på sommaren där. Så jag har några som stack iväg, till exempel Evelina Dullian till Juventus direkt efter EM-slutspelet blev värvad. Så att det börjar hända. Och nu har vi lite spelare, unga spelare som är provtränare i Europa. Då. Men det här alarmistiska skriket om att vi i svensk fotboll hamnar så långt efter på damsidan och att de andra sticker iväg. Och så sitter jag och kollar på det och tänker, är det inte så att de äntligen börjar damsidan bli ungefär som herren, att man ser det unika i respektive lands fotbollskultur? Att vi kan inte jämföra oss med Spanien. De
De kommer spela på ett annorlunda sätt. De kommer ha andra sätt att utbilda deras spelare. Vi kan absolut konkurrera med dem, men det kommer se helt annorlunda ut. Är ni lika oroliga som krönikörerna? Jag är väl inte orolig, för jag känner ju att vi har kompetens och vi har en plan. Men det vi pratar om internt och som jag gärna liksom drivs i, det är det här, vad är svenska modellen 2.0? Och den tror jag också inkluderar herrarna. Alltså, hur ska Sverige spela? Vi är kollektiva, vi är lojala, men nu har vi ju duktiga akademispelare. Det ser vi på herrlandslaget, att det är ju skickliga bolltrollare. Men vad är svenska modellen 2.0 och hur ska vi utbilda våra spelare? Spanien har sitt, Tyskland har sitt, Italien har sitt. Men vad är Sverige? För vi är ju inte bara ett 4-4-2 som flyttar och ska ligga och vänta. Eller det tar inte väldigt lång tid att ändra en sån här kultur som har varit i svenska landslaget. Så här, kollektivet alltid för. Vi har haft Zlatan kanske lite grann. Och annars jag tycker jag förr i tiden när det var med Ljungberg och Tärn, de har ju ändå någonstans lite också, du pratar bolltrollar åt det hållet i alla fall. Men har vi för många sådana om vi pratar herrlandslaget nu? Det beror ju på vilket spel vi ska nyttja. Och i herrlandslagets fall så tycker jag kanske att det är lite för många som inte har spelat matcher i sina lag. Och då är det inte alltid lätt att leverera i viktiga matcher med landslaget. Nej. Så det, till skillnad från damlandslaget. Du får inte spela med landslaget. Nej, men precis. Nej, kontinuiteten. Ja. Jag kanske tar tillbaka. Tärn kanske inte var så gammal med. Jo, ja, men han var bra. Bättre än man... Ja, men bättre här vill man inte göra bort sig. Ni kan ju lite mer fotboll än jag. Fast det är därför du får vara med i fotbollsmorgon. Ja. Det här är inte fotbollskunskap lika viktigt som i de andra programmen. Välkommen hit. Ja. Tack. Nej, men Tärn var ju underskattad, tänker jag, rent generellt sett. Som bolltrollare, om man ska ta det. Och en bättre... Han borde ha större legacy som fotbollsspelare än man har, Jonas Tärn, i Sverige. Mm. Att han var jävligt jäkla bra. Det är med bättre än sonen. Mm. Det kan vi... Än vad sonen tycker annorlunda, Simon. Ja, mycket, mycket bättre. Vad säger du? Mycket, mycket bättre än vanligt. Jonas? Ja, absolut. Jo, men säg det till sonen. Då åker på en vinge. Ja, det är så. Ja, han är ju, ja, i kår. Ja. Jo, det är inte därför han åker på vinge, utan det är för relation till pappa. Ja, vad bra. Jag förstår. Men du, var liksom... vilket land driver fotbollsutvecklingen nu då? Pratar vi dam så är det England. Det är pengar som kommer från förbundet och de har det som en Barclays som är motsvarighet till EFD. Och det pumpas in pengar till klubbarna. Och det är inte bara för fotbollen, det är också för marknadsföring, det är för att få dit publik, det är fanskap, skapa varumärke kring spelarna. Så att England driver fantastiska medteam, de jobbar med hormoner. Vilket svensk lag jobbar med hormoner kring kvinnor och unga tjejer? Inget liksom, så att... De ligger långt fram. Häftigt. Mm. Och hur nära är du fått en styrning där borta? Har du sökt jobb? Nej, jag har inte sökt jobb. Du skenar upp lite extra när du pratar om det. Du känner lite avundsjuk på det här, va? Nej, det drivkraften måste väl vara att hamna där, eller? Ja. Visst, säkert någon gång i framtiden. Absolut. Man vill ju vara där man kan jobba och känna att man utvecklas. Och England är ju ett sånt, det skulle vara ett otroligt häftigt steg. Så absolut. Du har ju vunnit SM-guld om inte jag... Nej, finsk mästare har blivit, eller hur? Mm. Och sen så har du spelat för Djurgården, men där vinner man ju inte så mycket. Nej, vi höll oss kvar. Ja, mitten i tabellen. Ja, det var ju där du blandade in. Daja var du där samtidigt som Daja var i Djurgården, eller? Nej, han hade precis bytt, tror jag. Daniel Sjölund, ska jag säga. Han är också från Åland. Ja, tack. Ja. Vadå? För oss som inte är riktiga fotbollsspelare, Daja, det var lite väl. Ja. Jag säger Daniel själv. Ja. Mm. Ja, men då öppnade jag upp. Han spelade ju länge i Djurgården. Och jag inkluderade även sådana som dig. Och några andra lyssnare och tittare, tror jag. Ja, och det är därför du är bra att du är här. Tack. Nu såg du frågetecken. Ett filter. Ja, frågetecken öppnar upp. Daja. Ja, men jag tror att han var ett... Kände du till hans smeknamn i och med att du ändå håller på Djurgården? Nej, det gjorde jag faktiskt inte. För det är så roligt hur olika lag kan bli populära på olika ställen. För då, vad jag förstår, så är Djurgården rätt populärt på Åland. Ja, jättepopulärt. Bara på grund av Daniel Sjölund. Mm. Eller? Ja, och det har också någonting med färgerna att göra. För den åländska flaggan är samma som Djurgården. Så det är väldigt lätt att liksom... Han har inte tänkt på Åland som en Djurgårdskoppling där med flaggan heller. Men korset är ju gult och rött, va? Och så är det blåa. Ja, precis. Helt plötsligt är min syn på Åland helt annorlunda.
från positiv till någonting. Det finns massa också. Båtar som går dit. Vem är den största fotbollsspelaren? Är det... Jag ska säga att det är Daya som är den största. Som Daniel Sjölund. Han, alltså. Han har ju varit i Liverpool och Norrköping och gjorde det jättebra. Så. Mm. Sen har han en syster, Annika Sjölund också, som har varit jätteduktig. Och spelat i AIK. Och spelat i AIK, absolut. Mm. Och sen Adelina Engman just nu, då spelar i Hammarby Dam, varit i Chelsea och Montpellier. Så det finns några. Ja. Och vem är den största idrottaren som kommer utifrån Åland? Oj, nej men alltså gud, det finns ju allt sådana här skyttar som vinner stora tävlingar och jag vågar inte svara på liksom idrottar. Nej, det är ett stort. Det är lite... Judo är Åland varit jättebra på. Varför just judo? Åland har bra förutsättningar. Det finns hallar, det finns simhallar, inomhus, utomhus. Det är jättelätt att bli idrottare och du kan fokusera och du klarar dig som idrottare för bra stöd. Är det en tydlig satsning, medveten satsning de har gjort liksom från där att det ska byggas upp mycket idrott? Bra David Borg. Ja, det är vår bästa gäst på Taverna Brillo. Är det? Ja. Jag såg honom nu skymta förbi. Ja, precis. Antingen lite piggare nu då än vad han brukar vara. Nej, det var alltså, David är oftast där på luncherna och käkar och han är där varje dag typ. Jag tycker väldigt mycket om honom. Ja, jag tycker också om David Borg. Dels för att han har ett väldigt vackert förnamn. Mm. Och sen påminner ju våra efternamn lite grann om varandra på det sättet att det är någonting och det är väldigt kort. Alltså han är ju en borg, jag är en fjäll. Mm. Så att vi hänger ihop på bra. Ett väldigt tydligt sätt. Det jag är jättenyfiken på varför han är. Jag vet att han är inbiten AIK och fotbollskille. Men... Ja, och även hockey brukar han gå och titta på och sådär. Men jag ska inte säga att han är inte här primärt för att han är duktig på fotboll. Nej. Utan han har andra kvaliteter. Ska jag vilja säga om David Borg. Men vi gillar ju honom. Ja, gud ja. Han är väl favorit. Då börjar vi med det klassiska. David Borg, god morgon och välkommen till fotbollsmorgon. God morgon. Hej Anders, kul att träffa er på morgonen här också. Ja, hur mår du? Hör ni mig? Jajamän. Jo, men det är bra. Jag är ganska nyvaken. Jag brukar inte gå upp så här tidigt, men... när plikten kallar jag får prata om Zlatan, då jäklar. Ja, förutom att du är en medieman får man säga i centrala Stockholm som flyger fram och det går väldigt bra för, så driver du också ett filmkonto som heter 1000 filmer på Instagram. Kan du först berätta lite om vad det är för konto? Bor han också på Östermalm eller? Jag vet inte. Nu är han på Östermalm. Ja. Nej, jag bor Hornstull. Så absolut inte. Så han Hornstull. Ja, jag tror det. Inte dåligt kopplingen. Ja, fattar. Ja, vi kör på. Är det då? Ja, du hackar lite grann. Laggar va? Laggar. Mm. Ja, laggar. Han laggar. Ja, han laggar. Vi testar ringa upp honom igen, Viktor, så att vi får bättre. Han bor alltså i, för de som inte känner till det, i Hornstull då, och det är på Södermalm. Är inte lika liksom... urbaniserad. Lugnt fram. Mm. Nej, men det är nära Tjåget som är en av våra bästa krogar i Stockholm tycker jag, och bara. Så att det vill jag säga. Ja, men det är ett trevligt område. Ja, väldigt. Men jag menar nu liksom fiberutvecklingen utbildning. Ja, du menar så. Jag har lite efter på Söder. Exakt. Modemen. Det är det. Han sitter hemma och... Router eller Reuter, vet du? Ja, det är jävligt roligt. Kommer du ihåg också det när man när det börjar så här ding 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 och så koppla upp och så jäkla långt. Spännande då. Ska man... bara, wow! Yes, det var så jäkla coolt att man kunde höra i högtalarna på datorn. Typ så här, en sekund innan det började ringa. Just då var det så här, man hörde det lite så här. Ja, det gjorde man. Coolt. Ja. Det var bättre förr. Ja. Också, jag kommer ihåg när vi drog igång fan-tv och så där, när man, det här är ju länge sedan, typ ja, men början på 00-talet. Och sen så skulle man ladda ner saker som någon annan hade lagt upp och så skulle man kolla på det. Det innebär att jag började ladda ner filen innan jag gick till jobbet. Ja. Och sen var man borta en hel dag. Sen när man kom hem, man bara, yes, det är nedladdat. Och sen satt man och kollade på det. Men det värsta som kunde hända var att något hade hänt med filen. Så var man tvungen att radera och börja om från början. Och hade man en dags nedladdning framför sig igen. Just. Ja.
Så kan det vara. Så kan det vara. Ja, det är ju spännande. Men visst var vi klara lite grann med damfotbollen där. Nu är han tillbaka, David Borg här. Och vi kör alltså utan bild. Lite tråkigt tycker jag. För att det är alltid, han är ju vacker och det är kul att se honom. Men jag tror att han finns med på telefon nu, David Borg. Han är kunnig på film. Han har ett konto som heter 1000 filmer på Instagram. Han är också verksam inom mediebranschen och är väl jätteframgångsrik och krängde väl ett företag precis nu, så han behöver inte jobba så mycket mer denna David Borg. Det visste jag inte. Nu tycker jag om honom ännu mer. Ja, det är ännu mer pengar på Brillo. Så att det är bara att köra. Det är bara att haka på honom. Jag vet att AIK vill att han ska gå in och täcka lite hål i driftunderskottet också. Men han vill inte göra det än. Men det är det här 1000 filmer på Instagram, David, som jag gärna skulle vilja att du berättar. Vad är det för konto? Det är egentligen ett filmkonto som jag drog igång för 5-6 år sedan när jag hade som målsättning att jag skulle se 1000 filmer som jag inte hade sett förut och skriva en kort recension om de filmer jag ser egentligen. Det är högt och lågt egentligen. Jag ser allt möjligt skit. Så jag kan nog verkligen tänka mig att se Zlatans nya animerade film till exempel och sitta och se en Ingmar Bergman-film i nästa skede. Men det är väldigt mycket skräckfilmer och annat som jag hoppar ner i. Så jag gör det bara för att det är roligt egentligen. Men det har blivit väldigt stort. Jag har fått ganska mycket följare och folk verkar gilla det av någon anledning. Så, men ja. Blir du bjuden på biopremiären nu och så? PGA-kontot? Ja, det är ju för att jag blev bjuden på biopremiär nu för att jag också kör podden Salong 1 för Filmstaden så, på min byrå då, som jag driver. Så då gör vi Salong 1 då, som Filmstaden är. Så därför får jag gå på bio mer än vanligt. Men annars inte. Jag gör inga samarbete med den podden. Eller med det i Insta-kontot. Så inte mer heller. Nej, verkligen inte. Nej. Du, inga samarbeten. Nej. Du är litet kanske. Nej. Inget, inte med oss i alla fall. Du får hitta någon annan att samarbeta med. Men David, så här är det. The Soccer Football Movie på Netflix släpps idag. Och där är ju Zlatan med och medverkar. Vad är dina tankar kring det här? Ja, alltså det är väl ganska tydligt att han är ju väldigt barnslig, Zlatan, i hela sin framtoning som karaktär. Så jag tycker det är ganska rimligt att han gör en barnfilm egentligen. Jag har suttit och kollat på trailern. Den släpps ju idag. Man har inte kunnat se den innan på något sätt. Man har ju bara fått sett en trailer. Men det som piggar upp lite det är att Weird Al Yankovic är med också. Och gissar att Anders och David Fjällen, ni som är lite äldre, även kanske resten av gänget här också har koll på vem det är. Men han har ju också, det har ju precis kommit en spelfilm om Weird Al Yankovic med David Radcliffe, alltså Harry Potter, som kommer här nu också i veckan, som är sevärd. Men du, tycker att det är så här, vad kan man ha förväntningar på kvaliteten och liksom att det blir en så att Zlatan är ju liksom den mest kända svenska fotbollsspelaren, en av de mest kända liksom genom tiderna. Vet han liksom vad han sätter sitt namn på? Har han liksom kvalitetssäkrat det här, känns den här filmen? Svårt att säga. Alltså jag sprang på det här första helgen. Men det är ju lite folk som varit med och gjort Space Jam och annat, så det kan ju ha en verktyg. Men nej, jag tror det här kommer vara ett riktigt haveri om jag ska vara ärlig. Det här känns inte av så hög kvalitet. Animationerna ser ju skitdåligt ut, förlåt. Det är väl kul att han kör. Men man har ju pratat länge om att han ska in i Hollywood. Det här var ju redan på gång när han var i Galaxy där för 5-6 år sedan. Att han skulle etablera sig i Hollywood och bli en filmman.
Ja, men exakt. Dels att det att pratas om att han har liksom några former av liksom ambitioner att söka sig till filmen. Vi ser det här nu. Det har gjorts en Zlatan-film. Vi vet att den finns i, liksom medverkar i Asterix och Obelix i Drakens rike, med det tillägget. Liksom så här, han liksom nosar runt den här filmvärlden och sådär och har sagt att han vill in i det. Liksom vilken roll och vilken plats skulle finnas för honom i filmvärlden? Ja, han skulle vara ganska kul som någon slags antagonist i någon actionfilm kanske. Han kan ju kung fu, så han kan ju absolut briljera i några actionscener kanske. Men sen är han är ju, oavsett vad man tycker om honom, så är han karismatisk. Så han har ju någonting gentemot andra, många andra filmstjärnor som har försökt på sig en filmkarriär. Så om Zinedine Zidane har på med film, så kanske Zlatan klarar det. Vem skulle du säga av alla, för det är ganska många idrottsstjärnor som har försökt ta steget till att bli Hollywoodstjärnor med blandat resultat. Vem skulle du säga har gjort det steget bäst? Du får inte ta wrestlingstjärnor, liksom, det räknas inte. Nej, men okej, okay. Jag ska säga två här. Men du har ju Winnie Jones, givetvis. Ja, geni. Men sen har, absolut. Kanske ett geni. Sen har du ju faktiskt Eric Cantona, såklart. Mm. Och han har ju ändå också gjort lite mer filmer som är lite mer artsy. Det kom ju en film där i slutet på 2000-talet, så kom det en film om Eric Cantona som var väldigt fin. Som jag kan ändå rekommendera. Sen har du ju Maradona har väl gjort något också där. Men Looking for Eric är riktigt bra. Det är kanske den bästa filmen som gjorts med en fotbollsspelare. Men jag som inte har koll där, David, spelar han sig själv där eller? Nej, alltså det handlar om en typ en brittisk arbetarklasskille som lever ett bedrövligt liv, men han hittar liksom, drömmer sig bort om att han är bästa vän med Eric Cantona. Den visar att fotbollsspelare kan vara hjältar för typ arbetarklassen och sånt. Och det är Ken Loach som har gjort den, som är han är diskbänksrealismens pappa typ. Han uppfann diskbänksrealismen, så den kan jag varmt rekommendera. Men jag har en liten favorit här ändå av den fotbollsspelare som har gjort den märkligaste skådespelarinsatsen någonsin. Kör. Och det är Stan Collymore som var med i Basic Instinct 2. Är det sant? I en sexscen. Nej. Ja. Det har ingen koll på. Med vad heter hon? Sharon Stone eller? Nej. Yes. Ja, med Sharon Stone. Aha. Kulturfjäll med skugga huvudet. Är det ingen som har sett på Fimpen här alltså? Jo, men alltså den jättegamla med Björn Nordqvist eller? Ja, det var ju Jan Halldorf som regisserade. Det var en klassiker. Fast det är inte problemet rätt mycket. Ja. Och jag håller med dig att det säkert fanns någonting med den. Och jag gillade Åshöjden när jag växte upp också. Liksom, för att det fanns någonting i det hela. Men grejen är det att det blir någonting problematiskt när det blir fotbollsfilmer tycker jag. Därför att liksom så här, fotbollsscenerna är så jäkla dåliga. Mm. Och det är liksom det enda jag kan känna där det funkar. Är en tv-serie som går nu på Apple... Ted Lasso. Ja. Exakt, Ted Lasso. Den funkar. Ja, just det. Men i övrigt så är det större... Ja. Men det är för att den ska vara komedi också. Ja, liksom. Så då gör inte så mycket. Nej, de här straffscenerna är nej. På ringen. Och då köper man det. Men det värsta som finns är ju när de försöker göra en seriös spelfilm. Och sen så är fotboll med. Mm. Och det är alltid samma grej. Att man ser någon springa dribblandes. Mm. Och de filmar typ fötterna och bollen bara. Ja. Tills det kommer någon jävla... motståndaren stänger sig och tacklar sig. Och då kommer någon skada runt det där. Och så, vet, så här, man bara, jaha. Det är samma sak igen den här gången. Ja. Nästan som man vill stänga av. Ja. Mm. Men det är ju för att skådespelarna inte kan spela fotboll. Så de måste ju trickfilma. Så de har liksom ett... Ja, jo.
kroppar som så det blir ju väldigt ryckigt när man korsklipper så. Men nej, men ja, nu har vi tur här. Det är ju en animerad film, så det kanske ser bra ut ändå. Så vi får väl se. Men jag tänker på Space Jam, om man ska vara lite positiv. Så för barnen så kanske det är något. Vi får se. Mm. Du tänker den här filmen som kommer nu, The Soccer Football Movie. Varför heter det soccer fotboll? Det räcker inte bara attrahera alla. Soccer i fotboll i USA. Jo, jag vet. De vill väl hela världen. Jesus. Ja, nästan på grund av det så ska man inte kolla på filmen. Mm. Men du, David Borg, tusen tack för att du var med den här morgonen. Ja, men superkul att få komma in här. Så ni får en jättekul morgon här. Ja, bra. Vi ses på lunchen. Ja, men det gör vi faktiskt. Jag har lunchmöte, så vi ses där, Anders. Ja. Hälsa Pascal också där, Engman. Ja. Han lär vi sitta där och trycka också. Ha det gott. Hej, hej. Hej då, David. Hej. Jesus, vilken är den bästa fotbollsfilmen ni har sett? Skruva den som Beckham. Ah, den var för sig ganska bra. Ja, men det började typ när man var 15 år som jag sa. Ja, den kommer rätt bra ålder där för dig. Ja. Det är verkligen de här klassiska fotbollsscenerna med att liksom, motståndare som slänger sig och när det ska vara frispark så har man filmat ur bollens sidvinkel och liksom, målvakten slänger sig där bollen går. Målvakterna slänger sig också så här onormalt tidigt också. Exakt. Sådana filmer. Ja, exakt. Åh, nu måste jag skjuta. Jag chansar innan skottet går. Ja, exakt. Klassisk grej jag på frispark. Exakt, liksom. Exakt. Vad har du för film? Ja, men jag tror att just den är nog en av de... Alltså, funderar på en av de första liksom, fotbollsspelarna som man hade en film som man hade en relation till. Alltså, det är den, men jag kan inte komma på, vad har vi egentligen för andra? Jag har en sån jävla håll käften bra film. Så att jag vill inte ta den och sabba för er. Eran tanke. Offside. Med Jonas Karlsson. Ja. Just det. Ja, just det. Den var lite den mysig. Ja, den är min. Jag säger den. Nej, jag får ju dra till. Jag har inte... Alltså, jag kommer ihåg när jag jobbade på radio. Gry frågade alltid med om filmer och sådär. Den senaste filmen jag hade sett på riktigt var ju Dansa med vargar. Så jag är inte riktigt så uppdaterad. Den är bra. Den är bra. Den enda kan, det är ju den här jag pratade om lite innan, Fimpen. Så jag tyckte om ändå någonstans, om man läser sin Buster, så tyckte jag om filmatiseringen av Åshöjden. Där Björn Nordqvist spelade Bagan faktiskt. Han stod och läste manus på sidan och tittade. Det var väldigt kul. Det var Johan som spelade Edvard. Det var Johan Hedenberg, va? Så var det. Ja, som spelade. Och så. Men han var ju också duktig på fotboll. Ja, han var ju bra på riktigt. Ja. Men, jag tyckte att Fimpen gillade mig. För den blandade ju riktiga fotbollsspelare. Alf Edström, Georg O.B. Eriksson, den gamla förbundskapten. De var med också i sin egen, i sin egen roll, så att säga. Vad så är låten som han skrev? Det är ju... Vi är svenska fotbollsgrabbar. Och vi vet att vägen till VM är lång. Kvalet gick ju utan tävlar. Ja, exakt. Ja, förlåt, jag är gammal. Det är det bästa för att gå om gamla människor. Man drar och så drar de ganska snabbt. Det blir av med oss. All right. Shaolin Soccer är en film som jag gillar. Den är väldigt udda och är, ja, men det är, om det är folk som sitter inspärrade i ett fängelse så börjar de spela fotboll mot varandra. Och den har jag hört om, jag har inte sett den. Och det är liksom de gör, den är, i och med att man inte kan göra vettiga fotbollsscener runt en fotbolls, så gillar jag att det är som att de kan liksom kasta sig upp och snurra 1000 varv i luften och innan de skjuter och sådär. Liksom. Så då blir det oseriöst ändå. Ja. Så då behöver man inte sitta och störa sig på. Mm. Men sen finns det en serie också, en film där några... är det inte att det är någon fotbolls... typ proff som hamnar i fängelse och så börjar de spela fotboll mot vakterna? Att de delar upp det och det blir rätt stökigt. Det är ganska känt som serie. Hollywood. Ja, det låter bra upplägg. Vinnie Jones är med i... Ja, men det kan vara den. Ja, eller? Och nu har jag glömt sportnamnet bara för det. Men annars, om det är film där gamla fotbollsspelare är med, så är det ju kanske världens bästa film i sig och en briljant skådespelarinsats. Det är Lock, Stock and Two Smoking Barrels. Ja, Vinnie Jones. Exakt. Chop, chop! På offside, kommer du ihåg i fjol så gjorde Degerfors en offside-referens.
Med, för då i offside-filmen så hämtar de hem en gammal Liverpool-legendar till, jag vet inte vilken division spelar i, 4-5 någonting. Något sånt. Och så står de då på flygplatsen när han kommer så säger det welcome Mr. Wright, jag vet inte vad han heter. Så de gjorde, just det, så var det. Mr. Edwards. Så när Degerfors värvade Alfie Whiteman eller på lån från Tottenham, så när han kom till landa i Sverige så stod det welcome Mr. Whiteman. Det är väldigt bra. Ja, det är väldigt bra. Ja. Det är väldigt bra. Var det inte så man gjorde också när Djurgården värvade från Newcastle Supermac en gång i tiden? Ja. Han var så jäkla stolt. Han var ju lite på dekis på den tiden. Men han spelade faktiskt några matcher. Mm. Och när han kom till Arlanda så var han så himla stolt. Det var bara det att förstås hade jag AIK, jag vet inte om de hette Black Army på den tiden, men det var ju de som inte välkomnade. De bara, go home. De åkte ut. Men där han fick välkomna, det var lite synd om honom faktiskt. Han gjorde ingen jättesuccé heller. Nej, men ändå fick känna på lite roligt fenomen med liksom motståndarfans istället. Ja, men det är ju humor på riktigt liksom. Det är kul tycker jag. När det blir det andra med våld och sånt, så här är ju humor. Man är trött på det Linderoth-mottagandet i Turkiet. Man vill ha det motsatta liksom. Å andra sidan, om det ska vara ett så här mottagande på flygplatsen, så måste det vara någon som är lika obekväm som Linderoth är. Alltså att det måste vara någon som absolut inte gillar det. Ja. Det är ju så roligt att vi frågar honom om det. Ja. Han bara, nej, jag blev lite förvånad. Såg jag liksom så här livrädd när han satt upp på. På. Men är det okej att göra film om fotboll? Och, alltså så här, känns det att man ska hålla sig borta från att göra spelfilmer med liksom sekvenser, matchsekvenser? Gör man Ted Lasso, då köper jag det. Det tittar jag på. Men jag tittar ju inte på fotbollsfilmer annars. Nej. Det har jag svårt för. Just det med underkroppsfilmningen. Mm. Nej, jag håller nog med. Det blir ju mer... Alltså, det stöter ifrån mer än vad det bjuder in. Liksom. Och det känns som att fotboll är en av de sporterna som är kanske svårast att göra. För att jag upplever också att tennis är jäkligt svårt att göra film utav. Alltså tennisscenerna blir också så här... När någon missar så är det så här omotiverat dåligt slag. Man bara, varför är det helt plötsligt? Så där har du inte slagit på under hela filmen. Men just nu så kommer det dåliga slaget fram. Mm. Så. Det är alltid, jag har tänkt tvärtom kring tennis. Att den är ganska liksom filmvänlig. Hockey har jag kommit fram till är ju filmvänligt. Du kan alltid få in, du vet, den här smällen, tacklingen eller du vet, sådär. Det är samma sak där med liksom, kameran är precis vid pucken och så går det liksom mot målvakten. Och målvakten. Så ni är den stora spelskandalen nu som gick? Det var några hockeysekvenser som var rätt okej. Men det är ju precis samma princip där som ni pratade om, att man dribblar en boll. Klubban går så över pucken och så börjar filmat lite slow motion. Och det, men det var okej tycker jag. Men det är någonting man... Ja, men om man gillar sport så blir det något som inte... Det känns inte... När mig, jag tycker man sitter med känslan framför tv. Hörru, mig kan inte lura. Ja. Jag är inte dum i huvudet. Men sen kan man ju se på filmen som en större helhet. Mm. Förstås. Men de här små sekvenserna blir ju lite konstiga ibland. Det är väl det du pratar om ofta. Ja. Men det blir inte på riktigt. Exakt. Men då, sen gjorde de den här... Det var ju också ett hockeyfilm. Det handlade om någon snubbe... hockeytränare uppe i Norrland, om det heter Björnstad eller vad heter den där liten. Den tyckte jag, den fick de ihop ganska bra, men det var ju för att det var kanske lite sport. Ja, jag är ingen hockey, så nej. Jag kan och då stör man sig inte på. Nej, exakt. Men det är nog det, att man säger, om man kan en sport, då ser man ju det här felen. Mm. Och liksom såhär, jag ser inte de felen i tennis till exempel. Men det är för att fotbollen är så stor så alla typ kan den, alla ser felen. Mm. Typ alla. Men det gör man inte när det är hockey eller tennis. Nej, eller liksom, det har man sett. Liknande. Det finns ju några förståsigpåare också. Mm. Som lägger sig ibland. Som kan grotta om det. Alltså, det här är så långt ner. Jag hade varit med om något liknande. Det är fantastiskt det här ämnet. Ja. Men vidare på ämnet då. Mr. Miller. Just det, Duncan Miller. Det är faktiskt Degerfors. Vilken fantastisk jävla förening det är. Eller kanske inte förening, utan de två som vi ser på bilder. Patrik Werner. Ja, men Tobbe också. Var det inte han som avgjorde mot Djurgården en gång ett jäkla kval? Som tog upp den i krysset när vi åkte ur. Jag hoppas på det. En mörk mulen höst då. Jag känner igen en liten skådis där. Det är Tobbe Pettersson. Pettersson, ja, bra. Ja. Alltså kulturfjäll den här morgonen. Han hänger ganska den mycket på mitt café som heter Mälkvist uppe på Virkastan. Han bor där. När han inte är på Dramaten. Men det där är ju faktiskt jävligt, jävligt roligt. Typ lite bättre skämt än det som Per Hansson gjorde igår på...
allsvenska stora pris när han skulle, han skulle härma lite grann Bob Dylan, rätt låten, rätt, när han står och släpper sån här manuskort. Exakt. Men gjorde, de skulle göra på skämt, så han höll kvar det första men släppte bara dem bakom, och då stod det visst dags tillbaka för. Jaha, fotbollsspelare i dumma huvudet. Ja. Kanske. Jag vet inte. Om nej, det, det var skämtet. Att det, ja, att det var det som var skämtet. Ja, precis. Men jag vill inte ta de orden i min mun. Nej. För att Per är ju inte dum. Var du där? Nej, nej, nej. Jag såg det på TV. Jaha, gick det på TV på SVT eller? Nej. SVT sänder inte sån fin fotboll, jag måste säga. Utan det gick på Discovery. Jaha. Eller nej. Ännu roligare. Det gick ju Discovery och på kanal 9. Wow. Ja. Mm. Det är ju sällan man botaniserar runt den kanalen, eller i den kanalen, vad som händer. Typ aldrig. Nej. Jag körde via streaming. Men vad programledare för? Det var Karin Frick. Ja. Och sen, vad heter hon den andra bredvid? Camilla Nordlund var det. Ja. De två. Ja, de körde. Med. Ja, det gick jättebra för dem. Men jag har lite synpunkter på, låt oss byta ämne och gå över till det här. Galan. Mm. Alltså så här, vem gör man en gala för egentligen? När du sitter på plats, Caroline, och det är fotbollsgala, det blir ju någon form av konstig hybrid. För emellanåt så pratar ju de som har hand om galan absolut inte till dig som sitter ute i publiken. Mm. Utan de pratar till de som är hemma. Ja. Och ibland så pratar de bara till de som är på plats. Och då sitter man som publik och är så här, hallå, nu har ni glömt bort oss som sitter här hemma. Jag tror nästan att man måste välja väg. Mm. Antingen gör man en gala som bara är för en gala som är på plats. Och då kommer man dit och filmar den. Och då vet alla premissen. Eller så får de som sitter i publiken fatta att okej, ni är här som en jävla kuliss bara. För nu gör vi en gala som är fullt ut en jävligt bra tv-produktion. Men som det är nu så är ju varken hack eller mat. Ingen är ju nöjd. Fattar mycket, varje gala som är så blir det så här, åh vad dåligt det här, åh det här är inte tillräckligt bra. Så det är för att den här jävla hybriden, tror jag. Det här är problemet. Mm. Eller, vad tänker ni? Eller är det bara jag som har tänkt på det? Jag satt och tänkte när du sa det här. Menar du publiken som är på plats då? Jag har varit på sån här gala, varit med till och med. Ja, som med, är på plats och så sitter där igår. Jo, jag förstår, men menar du publiken som är på plats som har kommit dit i Globen för att titta? Menar du de sitter i tv-soffan? Ja, nej, både och. TV-soffan är ju en publik där man måste tala till med så. Sen så finns det ju några som sitter där på plats i liksom arenarummet. Ja. Kanske inte de som inbjuder på läktaren, utan de som sitter och är på galan, inbjuder, välkomna. Ja, men de är så glada ändå för att få sin årliga smoking och sin fin klänning, så de kan du strunta i, tycker jag. Däremot förstår jag publiken hemma, det är det man gör det för, tror jag. Det är väl de som också kanalerna tjänar pengar på, det är tv-tittarna. Jag tycker det är klart att det gnälls på det, men jag tycker att man lyckas ganska bra mot slutet nu i alla fall. Att det är ett ganska bra tempo i det. Det blir lite stelt med den här publiken som tittar på The Ark eller som inte vet vem typ vem Magnus Uggla är, eller ibland kan det vara så. Nej, det blir lite, det skärs lite, men det är också kul att det spelar är så. Spelar han fortfarande med sig? Men då Uggla? Ja, det gör han. Ja, absolut. Han var ute på turné, tror jag. Var det med Little Jinder i sommar? Jag vet inte. Och Petter. Var det? Ora, det var det. Med Petter? Ja, absolut. Häng med lite. Jag är äldst här. Ja, det var det. Men jag tror att det får vara så där. Man får ha en liten skämskudde, men det är det som är kul, att man får sitta och tycka lite och vara lite tv-recensent. Jag tycker inte att det ska vara så jätte... Vem ska leda galorna? Kristin Kaspersen, där har du det. Ja, du tycker det. Hon leder allt. Du tycker att hon ska göra det? Nej, men jag tycker hon har gjort det där jäkligt bra. Jag kommer ihåg Martin Stenmark. Kommer någon en gång på Cirkus, tror jag det var. När han körde fotbollsgalan. Han var den första. Han fick så mycket skit för det. Han körde, på tal om... Bob Dylan, han körde Like a Rolling Stone, körde han på temat fotboll då. Kommer ni inte ihåg det här? Nej. Ja, det. Men alltså, och varför skulle man inte kunna köra Like a Rolling Stone? Ja, det kunde. Jag tyckte det var bra. Det var ingen större fel. Jag tog ett nytt grepp på det hela bara. Men jag tycker, du jag tänker att han, det är för mycket gnäll, David, där. Det är för mycket förståsigpåare. Det blir så nedgrottat. Ibland kan det bara få vara för alla. Ja, jag tycker i så fall att de ska byta, de ska snurra på. Jag börjar bli lite trött på att Kristin gör varje år. Och nu såg jag, ska inte hon göra den här, inte hon eller vilka var som är involverade i den här 100-årsgrejen för
hockeyförbund. Ja, den ska jag gå på. Jag ska gå med Gry på den 17 november. Då ska jag vara smokingklädd. Ja, då ska jag vara i publiken. Kan du inkluderad eller inte i det hela? Ja, jag ska dit. Men jag tycker med de här galan, alltså när det är de stora galan, alltså idrottsgalan, fotbollsgalan, när det är liksom ett stort spektakel på plats, då är ju hybridgrejen bra. Man vill ju vara, man vill ju känna sig lite där. Fluga man är på väggen. Ja, exakt. Men när det är som med... Gala. Ja, exakt. Den blir ju verkligen liksom hackat eller malet där. Jag tycker det var bra. Var det bara under pandemin de körde i studio? Eller har de gjort det tidigare också? För det tycker jag var en ganska bra lösning. Jag tror att den allra första allsvenska stora pris. Det var ju liksom, jag tror att det var C-more drar igång allsvenska stora pris tillsammans med Offside. Mm. Och då var det typ att Anders Bengtsson eller Johan Norenius, jag tror det var Anders Bengtsson, som skickas upp då, för att då hade de ett pris de skulle dela ut. Mm. Men det var ungefär som någon kommer in här och så sitter man och pratar och sen så går nästa ut och sen så kommer tillbaka och så här. Mm. Det tyckte jag var rätt mysigt. Alltså det här att kontrasten mellan allsvenska stora pris och liksom fotbollsskalan fanns där och jag tilltas mer utav allsvenska stora pris. Nu försöker de så här, tänk om vi ska växa och bli det här och göra ännu större. Jag bara, då tappar ni charmen mer. För att när man gör en sån här allsvenska gala, det är ju bara nördar som kommer sitta och titta på det. Mm. Och då tycker jag, då kan man ju ha det som en studieprodukt. För att det är liksom, det är tycker jag en nischad målgrupp. Mm. Men när de här stora, då vill man ju liksom... Det är ja, man vill ju nå alla i varenda hörn i vardagsrummen i Sverige en måndagkväll. Ja, precis. Det vill man. Ja. Mm. Nu händer det grejer här. Nu är det inte frågan om att vi ska prata om några jävla haspin eller sådana som tror att de är någonting, eller vet så här, jag kanske var någonting back in the days, eller vet så där. Jag har sparkat in ett mål i division 1, eller jag har spelat fotboll nära Fryken, den här branten ner mot Fryken. Ja. Det här är en kille som har gjort det på riktigt. Verkligen. Mikael Svensson. Mm. Alltså, sista målet på Main Road. Ja, var det? Jag tror det var det. Bara det är coolt. Ja. Plus att det är så här, att jag hävdar att det görs inte så här backar. Jag saknar den här typen av backar. Ja, verkligen. Som är lite arg. Det vi pratar om här innan. Ja. Men inte så arg, men alltså, som bara så här, de tar det heder på att vara... att försvara. Mm. Vet jag som inte är lika bevandrad i Mikael Svensson, jag känner förstås igen dig där, men var inte han stenhård? Jo. Alltså han var så hård så att det gjorde ont. Ja. Alltså han blev årets back på 2001. Ja. Och FA Cup-finalist 2003. Du har helt rätt. Sista målet på Main Road. Och bra. Den... 25 landskamper, och jag kan säga att så här, att jag tror att jag älskade varje landskamp som han spelade, därför att det var, han hade ett så här mindset som tilltalar mig nå jävligt. Så vi säger god morgon Mikael Svensson. Fan vad häftigt att ha med dig. Det känns riktigt stort att vi försöker ha med legendarer från svensk fotboll och liksom kolla vad ni gör idag. Och alla känner ju till din häftiga karriär och vad du har gjort och så. Men vad gör du idag inom fotbollen? Ja, är det så att alla känner igen det? Det är ju smickrande och tacksam för att jag får vara med på den här showen. Vad jag gör idag? Jag jobbar i en liten förening som heter Vinbergs IF strax utanför Falkenberg. En väldigt fin förening som det är lite, man ligger lite utanför Falkenberg där och liten håla, en liten by. Så att det är där jag håller till och jobbar där som huvudtränare för det här laget och även klubbchef i föreningen. Så att det är det jag har gjort de senaste 5 åren. Det trivs jag väldigt bra med. Jag har förstått att för många som har varit på den extremt höga nivån som du har varit på och spelat fotboll, och du kan inte hålla på med invändningar och sådana saker, du har spelat i Premier League. Är det svårt för dig att liksom så här, träna division 3-spelare och på något sätt försöka förstå dig på att de inte har samma ett kunskap eller två driv som du en gång hade? Absolut. Nej, men det är klart, du sätter fingret på det. Det är lite det som jag tycker kanske är lite svårt, som har varit svårt egentligen, och man försöker inse det här, just att för mig kanske det har varit naturligt egentligen, det här med att, som man säger, det här med att grundförutsättningar för fotboll egentligen, det är ett hårt arbete. Du ska
jobba hårt och du ska löpa mycket och du ska, ja, de här grundsakerna som är där man, vi alla tror har växt upp med, att oavsett om du håller på en fotboll eller vad det är, det är hårt jobb som gäller. Och det ska ju egentligen vara en naturlig del i det här. Det ska man inte behöva påminna spela om att du måste springa, till exempel. Det, mm. Men det, idag så är vi inne och petar i de här små detaljerna som gör att det är så mycket annat som florerar runt spelarna idag. Så det än vad vi hade det. Nu låter jag som ett jättegammal, men det är jag kanske. Men, ja, så du börjar bli till åren, så är det klassiska, ja, medelåldern. Hur skulle du jämföra din egen ledarstil nu då med den gamla tränare Gordon Strachan? Ja, eller hur? Nej, men jag är väl mer pedagog, vill jag väl säga. Ja. Och har ett mer, man säger, man management. Och den är viktig idag, tycker jag, framförallt att man kan ha en bra relation med alla spelare. Det hade ju inte Gordon, utan han var ju ganska, om man säger, firm. Han, det kändes. Ja, det gjorde det. Men han var ändå jäkligt duktig på det här med att han, det var inte för mycket beröm, utan jag tror att han sa något positivt till mig en gång under de här åren, och det var typ att du har gjort väldigt mycket för det här laget i vårt försvarsspel, du styr väldigt mycket, that's it, sen bara gick han. Så att det var väl, men det var inget jag sprang runt och behövde. Det tolkar du som att han gav inte för mycket beröm? Nej, men jag tror att det är väldigt bra. Det är just att idag ska man hela tiden få en klapp på ryggen, och det ska vara gullas, och det ska hela tiden vara, ja, vad gjorde jag bra, och jag vill få feedback och bla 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 och så vidare. Men du får rannsaka dig själv och gå till dig själv och försöka fundera om du gjorde en bra match eller en bra träning, eller nej, det kanske inte var så bra, jag får nog skärpa till mig. Fick du någon riktig avhyvling av honom en gång som du kom ihåg? Ja, det fick vi alla. Ja. Vi fick det allihopa en gång i halvtid. Så han gick runt till varje spelare, han hade någonting och säga till allihopa. Så att, och det är ju imponerande. Det hade jag aldrig kunnat klara av. Just att man hade något konkret att säga till allihopa. Något konkret dåligt. Ja, och till mig sa Michael, stopp panicking, sa han bara. Så att, det var det som att jag slutade ta det lugnt. Men den är ändå rätt schysst. Fanns det någon i laget som man hade som så här hackkyckling som man alltid var på? Nej, det tycker jag väl inte. Utan klart, våra fransman Fabrice tycker ganska mycket. Det är England, Frankrike, kopplingen, okay. Så jag undrar. Men, nej, men lite speciell. Men otroligt underbar humor. För att han, alla Sky Sports-reporterna var ju livrädda för att vem som skulle få lotten och intervjua honom efter matcherna. För att det var alltid någonting som gjorde att den här journalisten kände sig obekväm. För han lyckas peta in någonting. Något extremt. Så att, till exempel så sa han till en journalist som kom från Gordon Strachan, can I have a quick question? Då sa han velocity, så gick han. Att, han vet att det blev så, han, extremt snabbtänkt. Det är jävligt roligt. Din mest lyckade tid utomlands kom ju Southampton, nere på vackra syd... sydöstra hörnet där. Väster. Det är Southampton, ja. Så åker båtarna till New York och lite annat, eller hur? Exakt. Fast det ligger Nu är det jag och Mikael Nilsson har koll på geografin. Sydväst här. Är Cornwall, ska jag väl säga. Hade de ingen bra fotbollslag nog för Mikael, utan nu blev det Southampton. Åker du från Jönköping till Halmstad, så åker du sydväst. Lite så. Typ. Ja, jag måste tänka, vad fan ligger London? Det ligger där. Jag har hävdat att det är rakt söder typ, och sen så ligger Portsmouth där nere och alltihopa. Jag tror att jag är lite mer. Okej, rakt söder nere då. Typ. Ja, det finns ingen väg som går rakt söder. Nej, för fan. Men alltså, nu pratar jag bara metaforiskt där. Men skitsamma. Jag och Anders löser den här grejen sen efteråt. Så slipper du vara med på den. Men har du någon kontakt med klubben idag? Hur är din status i Southampton? Jag kom precis hem från en resa med min familj dit. Vi åkte i onsdag, så kom hem i måndags morgon. Så vi var där i några dagar och hälsade på kompisar och fick gå på matchen i söndags mot Newcastle där, vilket inte var en speciell härlig upplevelse om man säger fotbollsmässigt. Men i övrigt så var det en väldigt kul att vara tillbaka. Jag har inte varit där på match 7 år. 7 år sedan var det nog jag var
på match. Och de känner igen dig när du kommer dit och det är liksom, du får skriva autografer? Ja, men det är ju smickrande att komma tillbaka, för att är det någonstans i England man kommer ihåg sina spelare så är det ju i England. Och det är ju nästan lite overkligt ändå hur man blir omhändertagen när man kommer dit. Och så har man gjort någonting rätt i varje fall. Och det var kul att vara tillbaka, absolut. Men du har ju också ett SM-guld. År 2000 kom det guldet. Hur var den här upplagan av HBK? Om jag bara tar min bild av det så kändes det som att det var ett väldigt jobbigt lag att möta. Det fanns en del karaktärer där. Jo, det var väl det. Om man motståndas. Nej, men vi hade ju en... Jag som spelare och individ fick vara i en grupp individer som var otroligt. Som vi pratade om innan, det här med att... Våra träningar var tuffare än våra matcher. Vi skapade en miljö egentligen som gjorde att det här var bara framgång som skulle hända. Och det hände ju också. Vi ledde väl allsvenskan från start till mål, kan man väl säga. Men en extremt fin grupp och en bra tränare som lyckas ihop det till något väldigt, väldigt bra. Så att där lyckas Halmstad med rekrytering och dylikt som gjorde att vi fick ihop ett väldigt, väldigt bra lag. Så att det var en bra fin era att få vara med dem, verkligen. Vad är det som sticker ut då när du säger att tränaren fick ihop det? Vad är det som sticker ut i det laget? Finns det något konkret kanske som tränaren gjorde eller som ni gjorde eller som gjorde att det blev så framgångsrikt just det året? För sen vinner ni vinner ju det året, sen blir det liksom... Missade jag den. Vem var tränare? Tom Prahl. Tack. Tom var extremt duktig på att hålla oss på jorden, om man säger så. Han sa det är inga träd som växer till himlen, och det ligger mycket i det, och verkligen att inte tänka för långt fram, utan det är klyschigt nog, men vi, hela tiden att ibland även vi kunde gjort en dålig prestation men vi lyckas ändå vinna, så kunde han ändå säga att det här kan vi mycket bättre. Så att kanske pessimist, men jag tycker ändå det är väldigt viktigt att inte skena iväg och var för långt fram i tankarna. Är det inte också att en sån typ av tränare kan passa vårt svenska kynne? Ja, absolut. Jag tror Tom hade kanske lyckats i Tyskland, och jag vet att han gillade tysk fotboll. Men just med vår mentalitet och hur vi hade det just på den tiden med våra spelare och våra karaktärer och den miljön som vi hade i Halmstad och som han skapade tillsammans med oss spelare, så var det ju en bra kombo, om man säger så. Det blev ju landslagsspel också. VM 2002 var du med, och där var du som där var ju din karriär väldigt, väldigt fin. Hur ser du tillbaka på landslaget? Ja, men det är också väldigt fina minnen. Men det gick väldigt snabbt där, om man säger. Gjorde allsvensk debut 98 och sen ett år senare så gjorde man landslagsdebut, så man hängde knappt med vad som hände, men just att det var en fantastiskt fin tid, och också där med just med spelare och den miljön man var i med landslaget och Tommy och Lagerbäck då, som framförallt deras kombinerade ledarskap som var också väldigt framgångsrikt, som funkade bra just då, och det var en väldigt fin tid att få vara med om. Så att Som landslagssupporter, man grämde sig väldigt mycket där inför EM 2004. Vi hade ett enormt bra lag, vi hade liksom perfekt mittbackspar där med dig, men skadan kom där. Det känns som att vi hade något väldigt fint på gång där, något som hade kunnat bli något väldigt bra än vad som faktiskt blev. Känner du lite samma sak där kring det mästerskapet? Ja, men det gick väl ganska bra. Eller vad gick vi till? Kvartsfinal. Jag tänkte att gå hela vägen. Ja, precis. Nej, men det är klart. För min egen del var det ju en otrolig besvikelse att missa. Mm. Var med hela kvalet och sen åka på de här skadorna. Men det är egentligen. Men, men samtidigt så gick vi. Jag tror att vi gick så långt som vi kunde göra det mästerskapet. Det tror jag. Mm. Sen var det väl straffar som gjorde att vi inte gick längre. Ja, och rätt många i laget känner ju att så här, om det inte vore för den där straffsparken, alltså det som hände där, ja. Och det var några bärande
offensiva spelare som kanske inte vill ta straff. Mm. Men där så fanns det liksom en känsla idag. Ja, det här kan nog bli en 94. Alltså att vi, nu går vi riktigt långt. Så var trycket och så var liksom kvaliteten på laget. Och man vet att där hade Micke gått ett tag med straff rakt upp i nättaket. Tveksamt, men den hade nog hamnat i nättaket någon annanstans. Ja, men det, eller hur? Visst, det är, i sånt läge tänker jag, då är väl bara att gå fram och mörsa in den. Alltså inte hålla på och försöka och finlira, utan gör som Pontus Kåmark gjorde i 94. Ja. Backa bak och bara tryck in den. Ja, ja, men så är det väl. Nej, men det är, samtidigt är det så, vi sitter här och så tycker vi att men det är bara att göra det. Så att, men så är det lite anspänning när man ska gå de här 45 meterna fram där och ta den här jävla stadsparken. Men ja, den är intressant. Du, hur mycket följer du Halmstad idag? De har ju gått upp i allsvenskan igen och varit lite upp och ner. Alltså varit uppe och ner och nu kommer upp igen. Liksom, vad är relationen till HBK? Nej, men den är väl, det är ju god relation vill jag ändå säga. Kontakt med mycket, man säger, ledare, gamla ledare som är kvar där också. Sen min tid som tränare i juniorlaget för sex år sedan. Då. Så att, men har tyvärr inte varit på mycket matcher i år, vilket är en besvikelse. Men där krockar man lite annat. Så att, men en fantastisk prestation att kunna ta sig tillbaka. Det är lite jojo nu, men jag hoppas att vi ska kunna hitta en stabilitet och få behålla den stommen och kunna addera med några kvalitetsspelare, vilket är lättare sagt än gjort. Så att vi kan vara kvar i allsvenskan och etablera oss där. Det är ju såklart grundmålsättningen, kan jag tänka mig, att vi ska hamna där. Härligt. Du, tusen tack för att du var med den här morgonen. Och tack själv. Det är väldigt sent och så, men grattis till en härlig karriär. Du är ju i min bok i alla fall inskriven som en sån där spelare som man gillade att se och kanske hade velat se fler av dem i dagens fotboll. Mm. Verkligen. Ja. Verkligen. Folk som fattar vad det handlar om att försvara. Ja. Ja, du är en stor personlig favorit. Ja. Tack så mycket. Tack så mycket. Och lycka till nu med ditt Division 3-gäng. Om det blir lite sämre så har vi en lista, eller vi har ju en tabell där vi kör Sveriges sämsta lag. Jag tror att vi har något lag runt om där du huserar. Annars är Bärnared. Jag vet inte vad de heter, men de är ju fruktansvärt dåliga och det är väldigt roligt att följa dem. Så att två divisionstorskar så är det med oss på riktigt. Ja, exakt. Ja, jag håller oss undan den då. Du är välkommen ner till Division 6 när du vill. Tusen tack och ha en härlig dag, Mikael Svensson. Tack tillsammans, ha det bra. Hej, hej. Ciao. Du, jag tänkte på grejen nu, Caroline. Mm. Som han pratar om och som är lite grann av ditt skrå, och det är ju ledarskap. Ja. Vi pratade om det här om dagen i Eurotalk, om att helt plötsligt har spelare eller tränare likt Potter, eller det pratas om Pioli, alltså sådana som är kända för att deras ledarskap, alltså man-managern, är snällt, inkluderande och liksom jobbar väldigt mycket med att den individuella utvecklingen och tänker väldigt mycket på hur man uppträder mot varandra, kroppsspråk och jäda, alltihopa. Och att det är typ den typen av ledarskap som funkar idag. Det går inte att vara den här auktoritära ledaren längre. Delar du den synen, och att det, alltså, med tanke på den nya generationen fotbollsspelare som kommer upp? Både ja och nej. Det är en ny generation. Vad heter den? Den som kommer just nu. Och den är annorlunda än de som har varit innan. Vilket gör att man behöver nå individen på ett helt annat sätt. Men att vara snäll, så får vi inte fram elitidrottare någonstans. Utan vi behöver ha krav. Men det som jag tror, utan att känna Potter, men jag vet ju folk som har haft han som tränare och vad de säger, är ju att han skapar en commitment med spelaren. Så att den förstår, jag är med dig på den här resan, jag kommer ställa krav mot dig, men jag kommer lyfta upp dig, jag kommer träna dig till att bli bättre. Och när den commitment skapas så finns det såklart en snällhet och man känner en omtanke från tränaren. Men han kan också ställa de kraven som kanske den här härskande, väldigt kränkande
med tränaren också gjorde, men den fångade aldrig upp individen och kände att vi gör det här tillsammans, den här commitment. Så absolut, det är ett annat ledarskap idag. Men de som är riktigt bra på det, till exempel Potter, de vet ju vad de gör. De går inte runt och är snälla, utan de vet, du behöver det där, lite piska där, och så får man ihop gruppen. Men man känner också, om man kollar med Per-Mathias Högmo, hans ledarskap i Häcken är magiskt. Också liksom ett annorlunda och liksom nyfikenhet på yoga, meditation. De tar hjälp av mentala tränare och verkligen så här, och jobbar med hela människan, hela spelaren. Som är superspännande tycker jag. Ja. Känns inte som att liksom den här nya, mer populära tränarstilen skulle passa svenska tränare lite bättre? Och liksom för att exportera svenska utlandet. Det var det jag tänkte komma till. Ja. För att vi har haft problem att få ut svenska tränare i Europa. Och jag tror inte att det är så att våra tränare kan fotboll mindre. Jag tror att vi är väldigt väl utbildade tränare. Sen finns det säkert en diskussion som pågår att vår tränarutbildning är för dålig. Men kanske inte riktigt håller med alltid det. Men däremot så tror jag liksom att ledarskapet tidigare kanske ansetts för mycket inkluderande. Det här konsensusbeslutet eller få med sig alla på det man ska göra. Det har varit liksom ansetts som ganska icke-fungerande ute i Europa. Men nu ser man att det börjar komma. Kanske är det så att vi framöver kommer se fler svenska tränare. Det enda som är att de kanske tränar för dåliga lag från början och behöver få någon form av träff. Lik Potter gjorde med Östersund, att de tar sig till Europa League och gör någonting som sticker ut. Men jag tror ledarskapen nu är liksom på vår sida. Det tror jag också. Jag tror att det är det som säljer där ute. Och vi ser ju många lag, framförallt på damsidan, och vi ser USA, hur mycket kränkningar och sexuella trakasserier som kommer upp, och de här tränarna försvinner ju bara. Du måste ha ett humant ledarskap just nu i elitidrotten. Är det skillnad på dam- och herrledarskap skulle du säga? Ja, tyvärr. Jag tycker fortfarande det är för mycket macho i herrfotbollen. Jag tycker det är för mycket distansering. Man vågar inte riktigt skapa något commitment i herrfotbollen. Så jag tror att alla mår bra av att känna att någon tror på dig. Mm. Och känner du att någon tror på dig, då kan man också känna att det är okej att ställa krav på mig. Mm. För att vi gör ju det här tillsammans. Så att, ja, absolut. Det behövs in. Vi rullar vidare och håller oss kvar vid själva förbundet då. Och att Janne Andersson har tagit ut sin trupp till träningsmatcherna mot Mexiko och Algeriet. Det har varit en hel del återbud. Det är två debutanter däremot. Det är Emil Holm i Spezia. Ja. Spelat i Blåvitt innan. Älskar hans inställning till... han verkar vara helt fearless. Han bara kör på varje nivå. Och sen Samuel Gustafsson. Kanske har varit allsvenskans bästa mittfältare. Nu blev han ju inte utsedd till det. Utan det var ju Rygaard. Precis. Men här har vi laget. Ska veta att en del klubbar inte släpper spelare. Alltså Jens Kajust, Midtjylland, släpper inte honom till den här samlingen. Mm. Bland annat. Och sen så har vi Kulusevski som inte är med. Isak som inte är med. Och så vidare. Mm. Så det här är det vi har. Och när ni tittar på det här laget, vad tänker ni då? Att det är, man tycker ju lite synd om Janne. Just nu har han ju varit tre raka samlingar här där han inte kunnat liksom få ut sitt lag lite grann. Och nu är det totalt 17 återbuden och sånt där den här gången. Det är ju då känns det nästan knappt ens värt att spela. Men jag tycker att det här ska ändå bli ganska roligt. För att kollar vi liksom, Emil Holm till exempel. Han har ju gått jättebra i Serie A nu. Han måste ju bara, med tanke på hur mycket Janne vill att man ska matchas in och göra några landskamper innan man ens får starta i ett kval eller liknande. Det här blir perfekt. Det ska bli svinkul att se Emil Holm. Och han skulle ha varit med förra samlingen avstängningen nu. Och Isak Hias gjorde sin första liksom samling senast. Man märkte det att säga, han gör ju jättebra nu i Italien. Men kändes väl lite färsk liksom, landslagströjan han spelade. Att få se honom liksom, spela in sig där. Så det är väl typ det. Och sen så att Jesper Karlsson får se honom i den här lite nyare uppställningen. Det här blir hans chans att faktiskt försöka ta en plats där. För han har ju inte haft ett roligt år landslagsmässigt. Väldigt mycket otur där. Så det är väl egentligen de tre spelarna som man ser liksom lite framför sig, det ska bli kul och få se och få lite landslagstid. Så i övrigt känns det ju, man går inte jättemycket igång på den här samlingen. Nej, jag tycker sen synd att inte Gustav Lagerbielke blir uttagen faktiskt. Verkligen, verkligen. Jag ser inte honom som kanske en startspelare till
kvalet som börjar i mars. Mm. Men däremot en framtida mittback för landslaget. Och jag tror att om man börjar skola in honom nu, de här två matcherna, då har en januari-turné, så kanske vi har en som liksom är mer eller mindre redo ganska snart och sen kan spela under rätt många år. Ja. Bredvid då till att börja med en Victor Nilsson Lindelöf. Mm. Så att den tycker jag är på något sätt inte fegt, men jag hade nog önskat att de hade vågat experimentera lite grann mer med tanke på att de har bra koll på rätt många av de som är uttagna. Men Kurtulus har varit där i några samlingar nu. Ja. Så att hade varit spännande att se lite mer liksom. Men jag håller med. Man hade ju velat se det lite som en lite upphottad januari-turné. Ja. Liksom. En januari-turné på speed. Exakt, ja. Exakt. Och jag håller helt med där. Sen så tycker jag att, men som Gustafsson, jag tycker han ska ju vara i landslaget. Ja. Han är ju den typen av spelare också som vi kanske behöver. Och han ganska rätt ålder liksom för de här men som vi har en liten tradition av att ta in men in i mitt fält är det som kanske liksom inte är liksom unga och lovande länge utan är de här på något sätt lite nu är han inte traditionsspelare för han inte varit med i landslaget så länge. Men har en bättre rutin. Ja. Och sen på det sättet som han har spelat under året så har det varit... men det är ju hög nivå på den herren. Exakt, ja verkligen. Och givet hur bra Häckens mittfält var så kan man ju fortfarande sitta och bli lite förbannad på den här unionsuppslösningen 1905. Ja, alltså den är jag arg över varje dag. Jag också. Min morbror, han har ju noterat den men inte accepterat den. Och han har en unionsflagga som han flaggar med på. Alltså hade det kommit en sån liksom politisk rörelse, jag hade varit så. Jag hade hoppat på direkt. Ja. Alltså Skandinavien liksom. Där. Alltså, och Capital Scandinavia är givetvis. Alltså, ska du säga Köpenhamn? Eller? Är du dum i huvudet? Nej, men Stockholm! Ja. Det är bra. Jag tänkte väl. Annars ligger Karlstad mitt i. Ja, liksom. Ain't gonna happen. Ja. Stockholm är liksom hubben. Mm. Ursäkta nu, men jag tror inte att du har så starka band till Finland. Nej, men Finland hade ju inte fått vara med på den här uppställningen. Nej. Utan det är ju verkligen Skandinav. Exakt. Ja. Mm. Ja, precis. Skandinavien. Mm. Så att det var vi är överens om det. Ja. Island med det. Vad sa jag? Island är med det. Ja. Men de behöver inte vara med på det sättet. Nej. Utan men de är väl inte Skandinavien? Nej, det är Norden. Är det Norden de är Norden. Ja, Skandinavien är kungadömena. Ja. Färöarna nej. Färöarna kanske med på lite danskt hörn. Liksom. Åker med där. Men vi kör bara Sverige, Norge, Danmark. Ja. Tänk SAS. Ja, exakt. Ja, där kör vi. Ja, men det gillar jag. Ja, det blir ett land. Ja. Mm. Det finns ju ett sånt litet parti som driver den här frågan. Som heter... Ett litet parti, ja, typ Miljöpartiet eller? Partiet eller något sånt där. Så de, nu är det lite för sent att rösta på dem. Ja, men det hade ju varit en, alltså om man bara tänker, om vi hade slagit ihop våra tre fotbollsförbund, Sverige, Norge och Danmark, vi hade fått ett jävla bra landslag. Ja, det hade vi. Mm. Och om man tänker den här då, vi hade vunnit VM. Vad sa du? Vi hade vunnit VM. Ja, både dam och herr. Ja. Mm. Och herr kanske inte säkert, eller? Hade vi vunnit? Ja, jo, men nu med Haaland. Ja, för sig. Tänk dig Haaland och Zlatte på topp. Ja, men jag tror... Bara Zlatan bara står och skarvar ner. Han kan ju stå där som 45-åring och skarva ner bollen. Kärda Eller nickar undan. Ja. Ja. Hur många svenskar hade... Fan, det ska vi göra den övningen. Hur många svenska spelare hade platsat i ett... skandinaviskt landslag. Alltså ett SAS-landslag. Ja. Dejan. Forsberg. Forsberg. Nah, Forsberg är inte säker på. Vad har vi på vänsterkanten där annars? Vi hade Danmarks trupp häromdagen. Men kan vi inte återkomma där när som är här? Och så gör vi liksom varsin uttagning av vilka de tre blir. Gärna. Ja. Målvakt tror jag inte att vi kommer ha våran. Utan men tänk damlandslaget. Alltså vi skulle ju ha världens bästa norska med. Ja, och så skulle vi ha Pernille Hard. Ja, men den är ju svinbra. Ja. Och sen har vi, skulle vi ha världens bästa mittback, Linda Sembrant. Ja, det är med. Hon är så jävla bra. Mm. Hon får för lite uppskattning. Mm. Alltså kolla den långa karriär hon har haft. Hon började spela fotboll när det var en annan fotboll som spelade. Mm. Så hon har haft förmågan att hela tiden utveckla sitt spel och hänga med i utvecklingen. Mm. Och hävdar fortfarande en av de bästa passningsfötterna från, från, alltså,
från en försvarsspelare. Och en magisk ledare, just ja. Det här mittbacks. Och på offensiva, ja. Sylvas. Mm. Alltså hon är så jäkla bra. Ja. Folk borde prata mer om Linda Sembrant. Mm. Ja, verkligen. Håller med. Hon är suren. Ska bara se med det här. Janne pratade, lite förvånad faktiskt att, att det var så nära för Rooney Badagchi att komma med också, enligt Janne. Nu blir det Marcus Rodén istället. Så inte, kanske lika roligt val för fansen. Men det känns ju som att det bara är ja, men någon gång under nästa säsong kanske att Rooney kommer med i A-landslaget. Och vad gjorde han inte nu då, om det nu var så nära? Nej, men han sa ju att han inte var riktigt, inte riktigt A-landslaget riktigt än. Men det känns ju, det är inte långt bort. Alltså, fick ju starta i Champions League här senast, så att liksom 16 år. Det här handlar också lite om att säga, på samma sätt som har haft den debatten i Brasilien om Endrick, liksom, ska han med i VM nu? Lite, alltså, han ska med. Ja, Rooney ja. Är vår Endrick liksom. Men jag tror att Endrick inte blir uttagen till truppen. Nej. Utav de 23-26 och nu som är uttagna så var inte det. Och det har blivit exakt. En liten diskussion där nere. Exakt. Mm. Och det, så men man ska ju inte, de absolut största talangerna tänker jag, ska ju inte bli uttagen till det första mästerskapet. Alltså Maradona 78. Mm. Han blev ju inte uttagen, det blev ju katastrof. Mm. Sen ska han göra sin grej 82, blir utvisad och sen så visar han ju var skåpet ska stå 86. Ja. Så att det är viktigt det där att få den där nobben. Ja. Theo Walcott fick aldrig den nobben. Så han... Det är det som är problemet. Ja, ja. Men nu får ju Rooney den här nobben utan Janne. Exakt, till den upphottade januari. Till exakt, den på speeder. Ja. Och då blir det hur bra som helst för svensk fotboll om några år. Ja, ja. Oliver Silverholt, ytterback i Östers IF. Östers, fan, mäktigt ändå att de är på väg tillbaka upp i finrummet. För det var ju ett lag när jag började följa fotbollen som var väldigt bra. Alltså på 70 början på, eller 80-talet där. Ja. Sen har ju de varit lite, haft lite jobbigt. Men nu är de eventuellt på väg upp. De ska kvalspela mot Varberg i playoff för att ta sig till... till Allsvenskan. Mm. Vilka vinner där, Per? Varberg passar nog Öster bättre än vad Degerfors hade gjort. Tror jag. Men det sagt så är det otroligt svårt för liksom superettanlagen i de här kvalen. Nu var det i och för sig inte så i fjol när det blev en skräll där. Men jag skulle säga att man har bättre chans mot Varberg än haft mot Degerfors i alla fall. Och Degerfors är mer vana. Men det som är jobbigt tänker jag med Varberg det är att de har varit så iskall under hela året. Att Jocke Persson har varit så här, det är lugnt, den här matchen vaskar vi för att liksom, satsa på den. Så att det känns som att de är rätt trygga med det de ska göra runt det hela. God morgon Oliver, hur är läget? God morgon, tack Jordi. Det är nu internet löst också och teknologin är med mig förhoppningsvis. Ja, vilken situation du har hamnat i. Jättekul att ha ett signerat avtal inför nästa säsong. Det är inte alla som sitter här. En del sitter liksom med ett icke-avtal nu och med stora frågetecken. Varför Varberg? Först och främst för att jag bor i Falkenberg. Så jag har hållit på att pendla nu i nästan 2 års tid till Växjö nästan dagligen för att träna. Och sen när kontakt gick ut så tyckte jag att det passade bra att flytta hem till Västkusten. Och ni kunde inte vänta med att signa kontraktet innan eller till efter kvalmatcherna just? Eller hur går tankarna där? För det är ju klart att en del kanske blev lite... milt sagt lite småpressade eller irriterade över när det här dök upp? Ja, men det jag bestämde mig när Varberg låg, som jag sagt innan, låg ganska safe också från kvalplatserna när Degerfors var x antal poäng efter. Så hade vi kanske inte räknat med att det skulle bli kval heller för den delen. Och liksom, då tänker jag, hur mentalt nu, hur går tankarna? För att det är klart att du sa att du har spelat i 2 år i Öster, du har dina polare där, du har liksom lagt din själ i under de här 2 åren. Lojaliteten finns ju där, det vet ju alla som har spelat i ett lag, att man bygger upp det. Och sen så ställs det mot det laget som du ska till nästa år. Jag tänker att det är ju klart att vi kan sitta och prata om det, men du måste ha suttit och funderat rätt mycket runt det här. Hur har du resonerat? Ja, jag satt ju och höll extra mycket på Malmö nu senaste sista omgången. Men det är klart, jag har varit i 5 år i Öster.
Så det är klart att jag skulle vilja avsluta med att gå upp. Men nu, ja, nu sitter man en liten rävsax så att säga. Så nu, ja, det är delade meningar om kvalet för min del också. Mm, och de har ju sagt nu från Östers sida att de inte tänker låta spela den här matchen. Vad tycker du om det beslutet? Nej, det var jag var med och tog det beslutet. Vi kom överens gemensamt att det är ingen idé att jag spelar den. För det är ingen som tjänar på det att jag skulle springa runt där och vara klar för laget vi möter. Okej, den här frågan. Vilka håller du på? Ja, jag kan ju bara förlora på att svara på den frågan. Så ja, jag vet. Det är en bra fråga. Och jag måste ju ställa den också. Det är det som grejer. Ja, självklart. Jag har fått den också x antal gånger under gårdagen också. Så, men jag säger tyvärr pass. Ja. Hur har tankarna och resonemanget i Öster gått då, rent generellt när det var liksom, okej, det blir kval och det blir mot Varberg, liksom, hur ser folk på Varberg som motståndare? Nej, det var som ni sa innan att jag tror för Östers del så vill man nog inte möta Degerfors med tanke på den streaken och den formen de är inne i och har varit nu senaste, jag vet inte, 10-11 omgångarna. Så man har nog suttit och hoppats lite i Österbåten att det ska bli Varberg. Om man kollar den här säsongen då, Öster ligger där de ligger nu, det är ändå liksom en klubb med traditioner och så. Känner du som nu när du ska lämna Öster, hur långt fram ligger de i sitt projekt att ta sig tillbaka till elitfotbollen? Är det år det är tänkt att hända eller ligger planen lite längre fram? Nej, planen var nog att vi skulle gå upp i år, absolut. Ja. Med tanke på allt, alla faciliteter och allt som finns så är det ju en, som man säger, en jätte som sover lite så. För allt finns här som behövs. Och sen har vi fått in Vito som sportchef och Tofa, vår coach, som har fått fart på grejerna också. Så jag är inte förvånad över att, eller jag är mer förvånad att vi ligger trea än att vi inte gick upp direkt, om jag säger så. Du tycker att ni har kvaliteten att i laget att ta att den andra upp, att gå upp direkt, ja. Ja. Oh, ja, absolut. Det tycker jag att vi skulle gjort det också, vi skulle vara ärliga. Och vad är det som under säsongen då som du ser att det kanske inte ni nådde dit? Lite för djupa dalar, vi enkla boll eller enkla poängtapp mot lag där man kan slappna av lite. Men vi har slappnat av och trott att vi kanske har varit bättre än vad vi har varit just den matchen. Jag fattar. Hörru du Oliver, så här är det. Jag måste byta ämne helt med dig. Därför i gårdagens avsnitt så satt vi ganska under lång tid och pratade om Instagram. Och liksom så här, olika spelares närvaro på Instagram. Ja. Bland annat blev jag häcklad över någon grej jag la upp för ett tag sedan. Men det är som det är. Så då har jag min chans att ge tillbaka på någon lite grann nu. ditt Instagram, alltså varför heter du Minty Silver? Monty Silver är det faktiskt. Ja, Monty Silver. All right. Nej, det är bara, jag heter, mitt mellannamn är Montana, så det blev, och jag har varit kallad Monty då under hela min uppväxt. Och sen Silver är då förkortning av Silverholt bara, så det är två förkortningar av mellannamn och efternamn bara. Monty Silver. Och, ja, det låter, och det låter ju helt rimligt nu när du säger det, men det är liksom ibland, ja, så dyker man på namn och så blir man kanske lite så här, vad har han tänkt här? Oh ja. Brukar du få kommentarer kring att du har det här namnet på Insta? Ja, det är många som frågar, men jag har det också för att kunna vara lite privat också. Så det är det här du kommer att komma ut till alla kanske. Jag är ledsen. Nej, det är inga problem. Är det här ett användarnamn som du har haft länge? Liksom, tillbaka till liksom, Lunarstorm-tider? Ja, precis. Bildavboken, ja. Och sånt här när man var, ja. Längre. Då hette jag så också. Så jag har hängt med, ja. För det finns några grejer här som jag ändå känner att jag vill hylla dig för. För att i och med att du är en person som ändå kan relatera ganska liksom så här, eller självklart till Lunarstorm.
Så ska du ha all heder att du inte har Z istället för S i silver. För att din generation har noterat har jobbat väldigt mycket med Z i samband med... Ja, det kan vara populärt, men sen kommer Zlatan och tog bort det lite också för andra och så. Ja, men var det nära någon gång att du tänkte liksom dra till Z där för att göra dig än mer inkognito och hemlig? Nej, då hade nog grabbarna också skallat mig hemma, så nej, det var aldrig på tapeten. All right, nej, men vad bra. Det ligger... Ja, det är viktigt. Det är viktigt för dig också, min syn på dig runt ditt Insta-namn. Men härligt, Oliver. Jag önskar dig all lycka till. Och egentligen, jag ska inte hålla på något lag, men nu har jag liksom pratat med dig. Och då känner jag ändå att... Och jag känner Jocke lite grann. Så att det blir väl ändå... Jag får väl tala för dig. Vi håller väl på Varberg. Jag låter dig prata så är jag tyst istället. Ja, det är bra. Härligt. Jag vill bara avsluta så att när du ligger på sen så har du en bra bild av Fotbollsmorgon. Ja, det är bra. Det har jag också. Så det är bra. Det är lugnt. Jag kan säga vad som helst. Be careful what you wish for, säger jag bara. Men du, det är sant. Du, tusen tack för den här morgonen. Ja, tack själv. Hej då. Tja. Ha det bra. Hej. Vad heter du? Har du något stökigt... Jag ska prata Lunar Storm, så heter jag Riot Girl 89. Riot Girl 89? Ja. Nej, annars heter jag Sjoblomskan. Det är också lite så här hemligt att man behöver veta vem jag är. Jag heter ju i rätt många sammanhang David F bara. Mm. Fast med W och sen det lilla F-et efteråt. Så. Mm. Mm. Lite hemligt också. Ja, men jag är ganska nöjd med att det är det. Att man, alltså, det var det jag kom på. Alltså när man skulle regga sin första internet eller sin e-post, om det var, det här är typ innan Hotmail dök upp liksom. Mm. Och då var det så här, vad ska man heta? Så jag tänkte inte ens tanken på att man kunde skriva för- och efternamn. Så nej, det var ju det. Den tanken fanns aldrig. Nej, men exakt. Så det var ju så. Så man bara... skulle väl ha något konstigt. Ja. Riot Girl, liksom, jag vet inte ens hur det var ju... Jag är lite äldre än vad jag är. Vi var liksom aldrig där. Vi försökte ändå jobba runt våra namn lite grann. Ja. Men då blev det den. Men, Riot... Så du har ju aldrig haft något sånt där inte, Riot Boy? Nej, verkligen inte. Och inte någon sån här... ja, men vad var det nu han här borta? Jag är bäst att Hotmail, alltså... Vår åländska vänner. Mm. Ja. Och det är ju sagt att det sticker ut på ett sätt som inte mitt gör, David F. Ja. Så att det är, jag har ju säkert missat en del jobb på att inte vara lika offensiv som ni, typ 80-talister. Precis. Eller då början på 90-talet. Tror inte du har missat några jobb på att liksom inte heta Riot Boy? Kan vara snarare tvärtom. Men, ja. Han står där. Ja. Det är hans internet-alien som gör att man, att man kollar det till. Eller när CV-t kommer, jag är bäst. Ja, eller man skit i CV-t. Det är bara så här är ju någon som är bäst. Ja. Låt oss träffa honom. Mm. Ja. All right, det var ju fotbolls stora pris som vi började prata om lite grann igår. Mm. Men landade lite grann i någonting annat. Men då ska vi gå igenom de som har vunnit på det hela, och då är det årets målvakt. Ja. Det blev ju Ricardo Friedrich, Brasse. Ja, inte med i truppen. Nej, inte våran trupp, men bäst i år. Ja. Håller ni med om det? Ja, jag kan inte sätta så mycket emot. Alltså, jag vet inte vem som skulle vara utmanande. Jakob Widell Zetterström, kanske. Får vi ändå säga har gått bra under året. Klubben tog sig till, men vann gruppen i Conference League och så. Sen så tycker jag att Werner Warner Hahn i Blåvitt var jävligt bra under stora delar. Ja, de har en bra målvaktsutsättning. Ja. Där. Mm. Men då blev det Ricardo, han har varit bra, det får man ändå säga. Ja, absolut. Det är inget att diskutera. Det är rätt. Ja. Årets back, Even Hovland, Häcken. Mm. Och där var de andra då nominerade Ekdal och Isak Hien. Mm. Även på tal om den skandinaviska unionen. Det blir ett litet regn över Norge där. Nej, men Hovland känns väl också. Jag tycker att alltså, kanske sån som Lustig skulle kunna varit med bland nominerade där. Mikael Lustig? Ja, nej. Varför inte? Nej. Nej, okay. Verkligen inte. Nej. Jag försöker få in lite smörjel här. Jag förstår att typ inga AIK är nominerade. Mm. För, så...
Jag kommer hävda det tills någon klappar till mig från Karlberg helt enkelt. Men de har underpresterat. Mm. Och i synnerhet de som är satsningen. Nordfeldt, Lustig, Larsson, Gudetti, Bahoui. Alltså de har underpresterat. Och, och det är AIKs satsning. Mm. Alltså, sen tycker jag med Lustig, alltså, kollar man den underliggande statistiken så är nu en av de bättre i allsvenskan. Tror jag. Ja. Men du har bättre koll. Ja, och kräver egentligen mer av den kvaliteten som den då besitter där. Liksom. Mm. Men som är hyende, det är lite svårt att veta hur man ska liksom avgöra. För det är klart att får du den flytten han får, då har han ju varit kanske bäst. Liksom, ja, och går in och lirar i Serie A också. Så att det inte liksom flyttar dit och sätter sig på bänken. Mm. Nej. Så att jag hade ju nästan... Sen Hovland har ju varit jävligt bra också. Ja, jag gillar han. Ja, nej, det får bli det. Ja. Jag ser inte emot. Nej, det får bli norrmannen där. Mittfältare. Mikkel Rygård är den som tar hem det. Ja. Men det är ju Samuel Gustafsson och Nahir Besara som är de övriga. Mm. Tycker du att tre spelare som har gjort en jäkligt bra säsong? Mm. Verkligen, verkligen. Kanske att jag hade... Alltså jag är svag för Gustafsson-bröderna. Generellt. Mm-hmm. Och kanske inte min Samuel. Så att jag hade nog kanske gett honom det. Men det är också här. Det är ju... Alltså det är ju liksom... det är hugget som stucket. Men ja. Mm. Ja, fast ändå den känns när man... när man pratar, eller man hör andra spelare prata. De nämner honom. Ja, liksom. Och även de i Häcken. Så här, då känner man ändå så här. Men, då... men är man spelarnas spelare, då är det någonting. Då är det något speciellt. Som sticker ut. Årets anfallare, det tycker jag är helt givet, är ju Jeremejeff. Ja, den kändes ju ganska klar för några månader sedan. Sen är det frågan, hur ska man värdera att du gör så många mål i det lag som vinner eller som Antonsson gör så många mål i det laget som är liksom... inte alls lika bra. Men om man kollar liksom den förflyttningen de ändå gör, alltså man säger Värnamo klart är imponerande, så är något helvete. Mm. Men från förra året så går Häcken från ett typ ett bottenlag. Absolut. Och går och vinner. Och han är ju inte liksom vilken spelare som helst, utan stora delar så var ju han den bärande spelaren, kanske den bästa spelaren i laget. Så det är... Hans säsong är ju helt enorm. Ja. Och i synnerhet den här perioden, vi säger tidig sommar, där, det var ju helt löjligt. Mål på allt. Ja, allt. Mm. Så allt gick in. Det var helt galet. Ja. Sen är det häftigt att det är en så pass likable person som vinner. Alltså, det är ju, och alla säger så att du måste vara ett svin för att liksom så. Men han är inte det. Nej. Jättekonstigt. Och skönt. Årets unga spelare, övriga nominerade var ju Yasin Ayari och Oskar Uddenäs, AIK och Häcken. Men den som vinner är Hugo Larsson. Och det tycker jag är rätt, även fast det är ett lag som haltar. Så kolla den konkurrensen han har runt omkring sig i ett Malmö som har kunnat köpa in rätt mycket kvalitetsspelare. Och är väl jag tycker det är en superspännande fotbollsspelare. Mm. Ja, verkligen, verkligen. Där kanske AIK hade lite närmare. Ja, jag skulle nog säga, Yasin, det är för att jag har följt han länge och sett hans hårda jobb. Ja. Så att det blir det lite sådär känsligt. Ja. Så jag hade valt han. Men det är väl klart att jag, för mig så är ju Yasin Ayari någonting extra, inte nog bara för att jag håller på Gnaget, utan hans farsa och jag har spelat samma fotbollslag, Ben. Och den är ju lite jobbig på ett sätt, därför att man inser att tiden har rullat på. Mm. Så att där har vi det. Nu kommer jag tack för mig och lämna över. Jättebra, därför att, eller tack för idag Per, Fryke Brandt. Ja. Branten så. Ner mot Fryken. Ja. God morgon. Vi märker Caroline, det här är David eller Myggan eller Myggan eller Miguel eller vad fan det nu är. Ja. Inget att lita på. Okej. Nej, det är det. Han är så snäll. Vi håller på att prata om gårdagens... Jag hörde det. Kul. Och vi är framme vid årets bästa spelare. Och de som är nominerade var ju Jeremejeff, Samuel Gustafsson och Mikkel Rygård. Och det blev Jeremejeff. Mm. Håller ni med? Jag håller med. Ja, nej, men varför inte? Fair enough. Skit i ligan. Ja, det är det. Det funkar. Mm. Kanske, ja, jag vet inte. Jag tycker att Rygård har varit så jävla bra. Så att det är liksom och ja, är den svår? Jag tycker det är lite också, Rygård är lite höstens surris.
Ja. Så det är ju recency bias där. Ja, exakt. Ja, men det är ganska vanligt att det blir så på sådana här galor. Ja, jag kommer ihåg det senaste. Men sen har vi då årets mål. Det är Najib Besara mot IFK Göteborg. Jag gillar ju det. Alltså, han vänder upp och liksom bombar upp det i krysset. Men låt mig rasa lite grann på det här nomineringar och grejer om årets mål. Vad är det med Bicicletas och fascination vi har i det här landet? Den där lösa lobben. Ja, som Jakob Ortmark gör. Ja, den är dåligt utförd. Alltså, den är inte estetiskt vacker. Vad står det i matchen? Ja, oklart. Det var, nej, men det är ja. Giffarna. Det måste och det gick mot GIF Sundsvall. Där Axén i måndags liksom stod fast. De har spelat en hel säsong utan målvakt. Men då har vi i Sverige så här, bara någon gör en spark över huvudet. Ja. Och jag förstår att det här var stort typ 78 när Mario Kempes gjorde det. För att man kanske inte hade sett det. Men sen under 80-talet då började Bo Hansson och Ove Kindvall och säga en så kallad cykelspark där man sparkar bollen över huvudet. Då fanns det fortfarande så här nyhetens behag runt den. Men vi har inte släppt det än. Alltså nu är det så här 2022. Så fort någon ser någon spark över huvudet, då är det så här, det är årets mål, titta här. Är det svensk fotboll vi tittar på eller är det Brasilien? Jag bara, när ska vi släppa det? Det är helt sjukt. Den stack ut. Vad? Den, alltså, jag tänkte på den. Jag tänkte bara på den. Att den var ful och varför den var nominerad. Den, jag tänkte tyst på själv. Det enda såfall som ska nomineras är såfall målgesten. Att han ställs och målar. Den är tusen gånger bättre än själva målet. Så att det är... Nej, det är helt... Jag håller fullt med. Liksom, det är ju ingenting vi tränar på. Det är ju stor skaderisk att hålla på och kasta. Nej, alltså, det är ju ingenting jag vill att spela. Nej, de och står sen... fel om det tar en cykelspark. Ja, men sen så om det är så är det som... Ska vi börja prata om... Lite grann så är det så om någon rensar också med en bicykleta. Oh, vilken rensning. Ja, han sparkar bara undan, hon sparkar bara undan bollen. Det var ingenting mer än så. Det stack ut. Sen var det även det här, tyvärr, för att säga, det är Jonas Dahlqvist-segmentet. Humor. Kanske. Ja, det är alltså, det var... Det gillar inte du, va? Det var tufft. Det var tufft. Ja. Det var tufft tv. Jag tror inte att de vill... Alltså, utfallet kommer ju bli så här. Det visste man ju. Men ändå gör de det. Hatten av att de vågar, men humor och annars, det jag fastnade för som jag tyckte var smärtsamt jobbigt. Alltså, du vet, så här, på ett sätt som jag började fingra på fjärrkontrollen och sänka volymen. Det var ju de här när de unga spelarna skulle gratuleras för årets målvakt. Nej, det såg inte. Nej, vi ser det. De är ju... Och det var lika roligt när jag jobbar med TV-pucken som nu är lite omskriven så här. Att när man intervjuar någon som är 15 år eller i det här fallet 16-17 då. Hur känns det? Och så får de så här, det är någonting man drömt om hela livet. Mm. Ja, du vet så. Man bara, okej. Om man börjar med så här, upp till 7 så har du nog inte de här drömmen om vinner det här priset. Nej. Just så här, allsvenskans bästa unga. Så. Det borde stå efter, jag tror min morsa eller syra som tog det, att det borde stå hur många ord man kan. Alltså, för det är rätt intressant. Ja, alltså, det skiljer mycket. Ja, exakt. Om du har ett ordförråd på 3000, 30 000 ord. Mm. Det skulle ju göra förståelsen större. Ja, absolut. För intervjuobjekt som inte är så vokala. Nej, men också så här, det här man drömt om. Det här man jobbat för hela livet. Och vinna de här stora priserna och sådär. Det var så här, det här börjar bli jobbigt. Och sen så, den första sa det, så var den andra tvungen att haka på. För att alla skulle förklara samma hur stort det var. Liksom, så så att det där priset, nej, det var... De är duktiga som fan, men de är kanske inte där än, på det sättet. Årets mål blev ju Najib Besara. Årets bortasektion, den tyckte jag var lite roligt pris. Det är ju då att Svenska Supporterunionen då liksom ser till att kolla upp vilket ställe det är bäst att komma till som borta supporter. Och då är det att komma till Älvsborg. Ja. Där de jobbat jävligt hårt på att det ska vara trevligt när du kommer dit. Ja, absolut. Det är sympatiskt tycker jag. Jag har dock inte stått på deras borta sektioner. Jag brukar ställa mig på lång, jag satte mig på långsidan. Ja, 2002 när det var SM-guld, men det var inte samma arena. Nej, då var jag på Ryavallen. Ja, exakt. Next door. Ja, precis. Sen dess har jag hållit mig borta. Ja, det regnar ju nästan alltid när man kommer dit också. Och lite halvtaskigt väder. Det är 20 år sedan. Och regnar det. Det är som det ska vara. Du, säsongen 2022 bevittnades utav 2,754,178 besökare på arenorna i Allsvenskan och Superettan. Det är bara rekordåret 2015 som toppar det. Och det är nästan nu som när man kollar tillbaks när man började gå på fotboll och så såg man så här 50-talet. Man bara, shit vad mycket folk det var.
Alltså, det, jag tror ju att vi ska ju på något sätt uppskatta verkligen den här publiktillströmningen. Ja. Verkligen. Ja, men det är skitcoolt att se. Det blir bara större och större, så att häftigt. Jag tror att det är någonting som håller på att hända i vårt samhälle. Mm. Liksom vi går lite från religionen, det blir individualistiskt, men vi vill känna samhörighet. Och då är ju fotboll, idrott, fanskapet varje söndag. Den där ölen tillsammans, surra och så matchen. Ja, det är nya kyrkan. Ja, det är verkligen det. Flest personer, 45 117 som såg matchen AIK och Hammarby på Friends. Så det var ju publikrekordet i år. Men såklart då så är det ju Hammarby som vinner publikligan. Mm. Och det gör de ju år ut och år in. Galet imponerande. Nu är vi framme vid kvällens höjdare som vi gör tillsammans med Telia. Och det är mycket fotboll ikväll. Det gillar man ju. Lite jobbiga kvällar. Ja, jag förstår ju för dig. Du har en jobbig kväll alltså. Varför det? Jag tror det där blir jättejobbigt, den här matchen längst ner. Jaha. Ja. Det blir, nej, men det är en kuppmatch. Ja, jag är inte så... Nej, men det är ju det. Man kan inte, ja, du vet, jag har varit där själv. Man kan inte förlora dem här. Så man vill ju bara ställa ut ungdomar och förlora 4-0 och gå hem. Men det är svårt att göra det med fans och tryck. Så att... Det vi pratar om är klockan 9 på Viaplay då, Manchester City mot Chelsea. Och vi ser liksom innan då från 18.30 Sassuolo Roma på Telia C More, Sevilla Real Sociedad och sen så 19.30 ytterligare ödeskamp blir det väl? Jag är på 1 november så jag är ju... Ja. Ah, du, jag ska inte spoila något. Nej, det är okej. Okay. Man spoilas av allting. Så det är en deal jag kan ta. Nej, men det är Robinson och det är en spännande vecka nu. Det är sjukt att jag är kapten nästa vecka. Ja, du är det. Jag är så dåligt minne. Jag kan kolla på en fotbollsmatch och glömma bort. Mm. Det är likadant här. Även fast jag har gjort tävlingar så går jag bara... Fan, vad är det här för tävling? Vad är det här för tävling? Jag känner inte. Jag är så bara, just det är det där igen. Nej, jag är nöjd med säsongen. Den är rolig. Det är många Robinson, som... eller? Faktiskt inte ett enda avsnitt. Jag ska när jag får lite mer tid. Men det är väldigt många på jobbet som pratar om att de är totalt fast den här säsongen. Ja, den har... Knepet är att hoppa över gränslandet. Fast i år... För de som kollar i kapp. Okay. Du sa ju vilket tid. Men alltså kolla i kapp så kan man inte göra med gränslandet. För där får man reda på ganska mycket om in och ut och så. Ja. Men gränslandet i år har ju varit helt... Alltså att Sandra och Isabella som är där. De är ju gränslöst roliga. Mm. Alltså de är ju så bottenlösa. Ja, men alltså ingen mat på långt. Det är starkt. Utan mat också, det är starkt. Ja. Ja, det där hade man inte klarat. Vi har också Arsenal mot Brighton. Nottingham Forest mot Tottenham, Liverpool mot Derby. Där är det väl överkörning, va? Ja, oklart alltså. Ja, Derby är lite tufft i FA-cupen helgen också. Så att, nej visst, det är League One nu. Men det är samma sak där. Jag vill inte gå vidare i cupen så jag kan gärna torska. Ja, så, det är bra att skita det där. Ja, jätteskönt. Ja. Det som är ju att, för de som inte vet, så Caroline tränade AIK för ett gäng år sedan. Det som var roligt är ju att en del mål ni gjorde påminner ju väldigt mycket om Citys mål. Det stämmer. Och hur ni attackerar vissa zoner och vilka korridorer ni går i och så. Mm. Är det Pep som är din... Ja, det är det. Han är ju en av de smartaste fotbollstränarna i världen och alltid i framkant. Hela tiden går i såna här små cykler, går från inlägg till cutback och han är magisk. Mm. Så det finns mycket att lära. För det var ju roligt, för jag såg någon gång, jag tror att det var du som la upp också, om det var 2 eller 3 mål så var det först Uniteds anfall och sen var det, alltså det var exakt likadant. Ja. Är det svårt att sätta sån spel? Nej, så länge man tror på det och har en tydlighet och en bra metodik så går det ganska snabbt att föra över det. Mm. Några månader så börjar det. Så sitter det, härligt. AIKs A-lag här söker ny tränare. Nej, det har de inte. De har signat, ja. Ja, precis. Ja. Ja, till nästa gång då. Ja. Ja, precis. Han lär ju få kicken, snart som alla andra. Alltså. Så det är inga konstigheter. Brännan kommer tillbaka till Dobb rent i sommaren. Det går fort. Vi spelar ju också lite grann emellanåt tillsammans med ATG. Det är därför Mygland kommer hit. Därför är jag här. Ja, och hur gick det igår? Sådär. 1 av 3.
Och den som vann var ju då den engelska... Ja, det var ju 4-1. Ja, exakt. Den som är, för det var den jag såg och tänkte, nu är det klart. Nej, men Milan där, 2,5 mål vid 0-0, va? Ja, de torskar. Nej, de torskar med 1. Exakt, det är det som är grejen. Mot Kremonese. Ja, vi hade 2 mål, så jag var långt ifrån det. Det som är bra är att de torskar är att ligan ändå... Eller var det ligamatch? Ja, ligamatch. Men även tidigare matcher, Dortmund har ju kört, så jag tappade intresset. De torskar 1-0 mot Wolfsburg. Eller 2 mål Dortmund. Så att, tyvärr. Och sen så Bayern München noterade igår, körde över Werder Bremen 4 i första. Och ganska roligt för att Thomas Müller antingen skadad eller han satt på bänken. Och han har lagt upp på typ om det är Insta och lite att han sitter och vilken härlig stämning det är. Alltså, vet så, att han brukar alltid spela ungefär som att han alltid, han var helt chockad över att han var ju trevligt. Det var ju trevligt att sitta här. Han är ju för övrigt, om man vill följa fotbollsspelare på Instagram, så är det Thomas Müller. Okej. En glad prick. Ja, det är det som är grejen. Och hans när det stod klart att de ska möta PSG. Uh-huh. Det tyckte han var jättekul. Det var, det här, alltså vet jag, varför har du inte ångest för Thomas? Det här är ju jättejobbigt för er om ni är ryker. Tysk, ingen ångest. Ja. Nej, där vinner vi. Det här är inga konstigheter. Så att han är riktigt rolig att följa på sociala medier. Och är en, som säger, en om man pratar underskattade fotbollsspelare. Ja, magisk. Ja, magisk. Häftigt. All right, spelet då. Så är det över 2,5 mål i matchen mellan Rasenball, Leipzig och Freiburg. Ja, det är ju ett toppmöte helt plötsligt. Ja, märkligt nu. Ja, 3-2 eller sånt. Det är riktigt en stor match. Mitt Hertha torskade igår, tror jag. Följer de inte så jättenoga. Nej, men det är kul att gå och kolla på dem. One in Rome, exakt. Eller Berlin. Ja, coolare än Union, ska jag säga. Ja. Åh fan. Kan man sitta och sjunga lite så här Take My Breath Away, bara för att det är är Berlin och, du vet. Jag förstår. De på läktaren tycker jag är helt om huvudet. De ser inte upp igen. Det blir 99 luftballon. Nej, det gillar ju dem. Ja, väldigt simpelt. Ja, det är så jävla roligt, måste jag säga. När Hertha Berlin spelar sina matcher, så är det såklart som alla i Tyskland gör. De skriker ut liksom vem som har gjort mål. De skriker förnamnet och sen skriker de efternamnet. Men också liksom när motståndarna gör mål, så säger de ingenting. Alltså det att de annonserar inte ens ut det. Att det har blivit av. Det har inte hänt. Nej. Utan det enda som händer är ut uppe på ljustavlan, så ändras det. De hade gjort det mål. Men ingen säger något om det. Det är jävligt roligt. Det är jobbigt när Djurgården köper in. De ska så här, oj, 30 minuter är Kalmar. Så här, det, så, exakt. Det känns så konstigt. Ja. Exakt, man bara, låt det vara. Liksom. Eller ännu värre när man får rapporter som var tidigare från andra arenor. Nu har Djurgården gjort mål. Man bara, jag skiter väl i det. Så. All right, tillbaka till det här. Ja. Och båda lagen gör mål i den här toppmatchen. Ja, precis. Ja. Det är förutsättningen. Och sen är det Leipzig snittar typ 11 hörnor, 10,8. Freiburg nästan 9. Så tycker 9,5 linan funkar i den här matchen. Jag tycker 3,85, det är ett schysst paketspel som ATG gav mig. Så jag tycker det känns bra. 4 gånger pengarna, det är mycket. Och sen har vi längst ner, Mallorca. Atletico Madrid har ju en hemsk vecka. Jag tror det fortsätter idag. Så att Mallorca vinner, då vinner vi. Eller också blir det kryss. Och då är det bara övre spel som är i spel, så att säga. Och om Atletico vinner då? Ja, då är det torsk. På alltihopa eller bara på den sista? Nej, bara på den sista, men det betyder ju allt. Då allting sitter ihop. Ja, allt sitter ihop. Så all right. Men om jag sätter en 10 på det här som jag brukar göra, så kommer jag få 104 kronor. Ja, och då har vi din klassiska lunchmeny plus... Brämhult. Den lilla Brämhult. Den lilla i så fall, exakt. Ja. Det är så att jag sätter en 10. Mm. Jag spelar väldigt sällan. Ja. Jag kan säga att jag inte har fått så många luncher genom åren. Eller genom det här. Vi kämpar på. Ja, härligt. Och kom ihåg att du måste vara 18 år och över för att spela. Om det finns problem för dig själv eller i din närhet, så finns stödlinjen.se. Vi tackar ATG och Telia som är med oss varje morgon. Yes. Imorgon så är ju såklart podden, eller så är Fotbollsmorgon tillbaka. Podden kommer ut om några timmar idag och imorgon och finns där poddar finns. Jag tror att det var det hela. Kul, Caroline, kommer gärna tillbaka fler gånger. Tack gärna. Det är ju skönt att det finns någon här i studion som kan fotboll. Normalt sett sitter jag ganska liksom utelämnad när det kommer fotbollsfrågor. Ja, men jag gillar det att ni har blandat och mixat. Ja. Det är bra. Precis. Intressanta tankar också om fotbollsutveckling som vi ska fortsätta prata om framöver. Vad händer idag, Myggan?
Bra väder, solen skiner. Idag är det premiärbesök på Costco. Vad är det för något? Den där matastora affären i... amerikanska, ja, med medlemskort som krävs. Hur blir man medlem där? Man blir hemsidan, så är man liksom med. Och men alla du betalar för att få gå in? Eller? Ja, precis. Alltså, årsavgift. Okay. Hur mycket då? Det är en 500 just nu, jag tror en 1000 i vanliga fall. Så att, och då kan man gå in och... Är det billigare att hamna där då? Costco är väldigt billigt. De har allt från Rolex-klockor till citroner till TV-apparater. Det finns allt. Men de ska väl vara billigast på rätt mycket. Men det är väldigt stora förpackningar, så jag tror inte... Jag kommer inte kunna köpa så mycket som ensam hushåll. Nej. Det är nog... sådär. Jag visste, är det här någonting man ska veta vad det är? Ja, det tror jag du ska veta. Jag ska veta. De har kört i 2 veckor nu. Och de har varit igång. Och vad har du... Varför nej, men jag tror sociala medier. Ja, exakt. Liksom, det är USA, det är pizza slices. Och ja, precis. Det är som Walmart. De har sån korv och läsk för 20 spänn. Det blir som Ikeas... Köttbullar. Ja, precis. Och sådär. Så det, är det inte amerikanskt IKEA omspel? Det är superamerikanskt. Men väldigt... Va? Ett amerikanskt ullare? Ja, precis. Ja. Men det är väldigt mycket mat. Och vem är deras Boris? Alltså finns det någon där? Ja, det är en bra fråga. Nej, det kan ja, men inte. Det är, vad heter han som grundade Amazon? Nej, jag tror jag menar. Det finns ingen sån? Nej, inte roligt. Och de här finns över hela världen, eller? Ja, men särskilt i USA, typ Tyskland. Alltså mycket sådär. Jag tror mycket militärställen från början. Och sen har vi branschat ut till England och allt möjligt, liksom. Och, där, och dit åker man för att handla mat? Och, eller? Ja, du kan byta däck och optiker. Det finns allt mellan himmel och jord, liksom. Men jag har vänner som har köpt mycket skor, Timberlandojer och sånt. Där? Ja, det finns allt. Och du ska dit idag? Jag ska dit idag. Jag vill också dit idag. Ja, och sen har jag någon parmesan-business nu för tiden, en parmesan som jag på mig igår. Ja. Och jag har några ostar kvar att lämna idag, så jag ska ut på moppen och lämna av. Så det är du som Ja, jag har 1,2 kilo kvar, jag ska köra ut idag. Vill du ha lite parmesan? Ja, det kommer nya jul fram till jul. Julparmesan? Ja, men vi tänkte köpa 2 jul nu fram till julafton. Ja, så att, måste man? Och det är den hela jävla runda grejen där. Det finns det italienska män med skåpbilar som kör upp mycket möbler. Mm. I Sverige. Och de kan även köpa parmesan, har vi upptäckt. All right. Så nu är det parmesan-business jag håller på med. Ja, jag själv är inne i löjroms-businessen. Så att leveransen kommer ju vilken dag som helst. Ja, du ser det. Robinson. Ja, efter jag gjorde Robinson fick jag kontakt med folk som har så här ut och fiskar löjrom då. Ah, okay. Och det är mer än halva priset, så att jag har ju börjat sälja löjrom. Det är min sida. Jag är frälsare, det var kul. Jag hade säkert 12 lämningar igår med ost. Det gick kul. Folk blir glada. Mm. Så inåt helvete. Ja. Jag var ute i Ålsten. Det är ju sällan man är där. Det är ju riktigt överklassområde. Ja. Liksom så. Och alla stod och kollade på det. Det kom en svart man. Liksom. Mm. De bara, vad händer här? Ja. Lås alla dörrar. Ja. Det var ju den känslan. Men, och så gick man och knackade på då hos familjen Håkansson. Mm. Med 3 kilo löjrom. Glädjen, det är ju som... när Carl Bertil Jonsson går och delar ut paket där på natten. Norrländs guld. Ja, eller hur? Det var verkligen det. Men du behöver branda. Alltså, jag är ju moppen. Det är ändå rätt bra branding. Ja. Du ska behöva någonting att komma med lejonen. Fjället. Ja. Den där familjebilen räcker inte. Du måste göra nej, jag vet. Den ser lite oseriös ut. Någonting med norrländskt. Jag ska utveckla det till nästa säsong. Ja. Och om folk vill köpa löjrom så hör av er till Fotbollsmorgon. Ja, precis. Här finns kranen. Mm. Härligt. Tusen tack för den här morgonen. Tack, och tack för att ni har tittat. God morgon på er. Hej då. Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Telia. Samla sporten med alla matcher från UEFA Champions League, Allsvenskan, Superettan och SHL i ett paket. ATG. Odds på Premier League, Allsvenskan och all världens fotboll.